då får jag hälsa välkomna till er. Kul att se er. Trots att det är fint väder och lite annat i stan tydligen. Så här. Ja, det här som ni säkert vet nästan alla i alla fall, att det är Havsgruppen i Naturskyddsföreningen Göteborg som arrangerar det här tillsammans med i samarbete då med Studiefrämjandet som bland annat står för lokalerna. Och vi försöker ju sprida kunskap om havsfrågor, inte minst miljö och ja, natur överhuvudtaget som rör havet. Och vi har arrangerat sådana här föreläsningar och ja, vi har en bokcirkel och nu, nästa stora grej är Världshavsdagen den 8 juni då vi har en serie med korta föreläsningar. Ja, typ 15 minuter bara, så med möjlighet att ställa frågor och diskutera därefter. Och en, lite andra små arrangemang, och det är då utanför Sjöfartsmuseet den 8 juni mellan 10 och ja, framåt 1-2 någon gång på eftermiddagen. Då hoppas vi att vi får se det där. Sen ska jag säga att vi är ju med en medlemsbaserad förening. Vi behöver medlemmar, så fundera gärna på att gå med om ni inte redan är med. Man kan vara aktiv eller passiv medlem. Det går precis lika bra båda delar, men naturligtvis är det roligt om folk engagerar sig och hjälper till att göra saker också. Det är roligt att vara med, roligt att greja och det känns meningsfullt. Men ja, sen ska jag också säga nödgångar. Ja, vi har ju fönstren, höll upp säga, dörren där borta. Toalett upp för trappan, precis utanför dörren här egentligen. Finns det en toalett om någon behöver gå. Så till dagens gäster eller ja, föreläsare. Ja, Mats Svensson, avdelningschef på Havs- och Vattenmyndigheten. Och Sebastian Linke som är forskare på Göteborgs universitet. Som ska prata om hur havets resurser används. Och kanske antar att det verkar bli en del snack om fiske, inte minst då. Men jag överlämnar till er båda att om ni vill säga något mer om er själva, vad ni jobbar med och så vidare, istället för att jag ska säga en massa felaktiga saker. Sådär. Så att Mats börjar, Sebastian kommer därefter och så får vi också ställa frågor och diskutera efteråt. Eller om ni vill att man ska kunna ja, räcka upp en hand och ställa en fråga eller något sånt där. Under vägen får ni avgöra själva. Men jättekul att ha er här. Tack för att ni ställer upp och att ni delar med er av era kunskaper och erfarenheter. Så Mats ska börja. Varsågod. Mm, tack så mycket. Tack för att du kom hit. Universiteten har ju en tredje uppgift. Det har inte myndigheterna på samma vis. Tredje uppgiften pratar man om i naturvärlden. Det är ju egentligen att ge information till allmänheten om vad man håller på med och förmedla kunskap. Myndigheterna har inte det här uppdraget, så det här gör jag utanför myndigheten. Jag jobbar på HAV, jag står för det och så vidare, men jag gör det inte på arbetstid här. Men jag tycker det är angeläget att kunna liksom föra den här diskussionen, framförallt när det gäller liksom allmänt ägda resurser. Det vill jag också slå fast direkt också. Och jag har tagit hit den här då ifrån liksom hur man, ni har benämnt det i ert program på Naturskyddsföreningen här, fiskeriförvaltning och fiskeripolitik. De aktuella frågor som påverkar fiskbestånd och synen på havets resurser. Det är ju en titel som jag inte hade valt själv, för vi pratar inte så mycket om fiskeriförvaltning. Vi har gått ner från fiskeriförvaltning till fiskeförvaltning och till fiskförvaltning som har gått kortare och kortare. Vi ser också på att fisken är ju en av många resurser som finns i havet som vi ska nyttja på olika vis. Så vi har ett dubbelt uppdrag för myndigheten, det är att förvalta haven i form av havsförvaltning. Men så ska vi också ha ett hållbart nyttjande av de resurser som finns där i havet. Och det är egentligen det fögderiet och den balansen som är det svåra i vårt uppdrag egentligen. Där har vi dels en historik och dels har vi då en ganska icke förutsägbar resurs i haven också som inte är så lätt att förvalta alla gånger som beror på ett antal resurser och faktorer. Och det ska jag komma in på. Jag tänkte med en sån här disposition på min bit innan Sebastian tar vid. Sebastian kommer att komplettera men också utvidga det hela men också kanske prata mer om kunskap och andra saker och andra aspekter utifrån det här perspektivet. Jag tänkte prata om hållbart fiske och hållbara hav lite grann, hur mår havet. Miljömålet, har vi balans och levande kust och skärgård.
miljövårdsmyndighet också från HAV. Och det här är ett sätt som vi styrs egentligen från politiken och rapporterar tillbaka till politiken i form av miljömålen. Och sen ska jag prata om havsförvaltning och ekosystembaserad ska det stå, förvaltning. Olika nivåer av den förvaltningen på internationell nivå, på EU-nivå och EU regionalt och nationellt regionalt. Och därefter kommer in fiskförvaltning. Och det här är lite grann bara för att sätta det i ett större perspektiv och sen minska ner det till en tratt. Så det blir det ämnet som ni önskade till slut. Men jag vill liksom ställa det i större perspektiv. Jag tycker det är alldeles för snävt att prata om fiskeripolitik och fiskeriförvaltning. Men det här är lite grann också som är liksom tiden och utvecklingen har haft sin gång. Jag har jobbat på myndigheten som 2011. Jag vet inte när Stig började på Fiskeriverket, men det var någon gång på förra årtusendet. Och vi har ju ett arv. Havs- och vattenmyndigheten har en historia som sträcker sig från den 1 juli 2011 då vi bildades. Då lades samtidigt Fiskeriverket ner och så tog man alla blöta delar från Naturvårdsverket och låg samman med Fiskeriverkets fiskförvaltning. Men därmed tog man också och skar bort alla främjande uppdrag och låg på Jordbruksverket och all forskning låg man på SLU. Så man splittrade upp det hela och slog samman det hela. Men syftet var att man skulle kombinera fisken och fiskens livsmiljö i en gemensam förvaltning. Det är syftet med Havs- och vattenmyndigheten. Välkommen! Mats, kan jag bara fylla i där? Ja, absolut. Varsågod. Den utvecklingen det började egentligen tycker jag i slutet på 90-talet när miljövårdspolitiken formulerades. Och då, så jag upplevde ju att det var en naturlig avslutning på en förändringsprocess som absolut ledde till att man var så att säga, försökte vidga perspektivet precis så som du säger, att koppla ihop fiskeriförvaltning, fiskförvaltning med havsmiljöförvaltning så att säga. Och jag skulle vilja säga att vi inte fram igen. Nej. I alla fall, så här ser vi på fiske och hållbara hav. Då. Vi har ett källa till havperspektiv, så vi binder samman också vattenförvaltning med havsförvaltning. Havakabanda, det är ju ett system där vi har liksom den delen av hydrologiska cykeln att ta hänsyn till. Det sker transporter av olika saker och olika aktiviteter som påverkar varandra nedströms. Och till slut hamnar vi i havet och påverkar det miljön. Men vi ser då fiskresursen, att den har ju att alla de aspekterna att ta hänsyn till och det är det som ger då den totala förvaltningsbilden också. Och här har vi då nyttorna eller nyttjandena som det ska kunna resultera i då också tillsammans. Så det är lite grann mer, vi har vänt på kuttingen istället så att vi ser det som en resurs och den ska vi förvalta utifrån alla de här aspekterna runt omkring. Och det här är ju också påverkansfaktorer på olika vis. Och den största är förmodligen där med fiskemöjligheterna då, helt enkelt. Det är den största och snabbaste påverkansfaktorn vi har på fiskresurser. Som ni vet så ser havet ut så här. Vi har botten, vi har marina skräp, vi har farliga ämnen, främmande arter, vi har undervattensbuller, fysisk störning, kommersiellt nyttjande av fiskar och skaldjur. Övergödning finns ett antal faktorer som påverkar den marina miljön. Och den kan man ju komplicera genom att lägga till då, liksom alla ledningar och rör, muddring i deponier, utsläpp från industrier, sjöfart, jakt och fiske, vindkraftverk, reningsverk, jordbruk, vattenbruk och så vidare. Då är det ganska många påverkansfaktorer som vi ska rådda för att kunna få en livsmiljö för fisken och andra organismer. Så det är inte bara fisken som sådan utan det är alla de här sakerna som vi är satta att förvalta. Vi ska förvalta liksom både plankton, zooplankton, småfisk, torsken, ja den har vi inte lyckats röra väl med i förvaltningarna i Östersjön. Säl, vilket är också en kontroversiell sak för den här djupfisken och konkurrerar nu med fisket också. Likadant som vi har då miljölagar, alla som styr utsläpp från industri, vad sjöfarten får släppa ut, hur mycket jakt och fisk vi kan ha, vindkraftverk och så vidare. Det har blivit en stor sak och vi har då också processen kring havsplanering. Myndigheten där vi tar fram havsplaner och vi jobbar nu med en ny havsplan för de svenska territorialvattnen som ska då visa på typ mer havsbaserad vindkraft än man har gjort hittills. Så det är många uppdrag som rör det hela. Men jag ska inte prata om förvaltning när det gäller havet så mycket. Men jag tänkte mer bara ge den här bilden. Förlåt. Där. Hur mår havet?
inte bra. Det här är egentligen budskapet som jag vill att ni ska ta med er härifrån. Ja, fråga. Ursäkta, jag tänkte på det du sa där om havskraftverken. Håller man inte på att godkänna några stycken redan? Liksom? Har du inte fått någon utredning då? Jo då, vi har ju havsplaner sedan ett antal år tillbaka. De är ju bara vägledande, de är inte styrande och bestämmande. Det är inga bindande planer utan det är vägledande. Sen har regeringen sin egen process och vi har inget anvisningssystem för detta. Men jag tycker vi kan spara det till en annan föreläsning egentligen. För det är en helt stor fråga, bara den i sin tur också. Så vi ska inte ge oss in i det spåret tycker jag. Men det finns mycket information att hämta, inte minst på vår webb och annat också, hur förslag och allt ser ut. Vi kommer jag tänkte just bara skillnaden då, om du liksom, eller som du sa, att nu jobbar vi fast hur man jobbat innan, vad liksom skillnaden? Har vi skillnaden nu? Är att vi ska ha in fem gånger så mycket vindbaserad eller vindkraft i havs än vad vi haft tidigare i planerna. Och det kommer till påverka, inte minst på fisket. Okej. Det kan ju vara bra för fisken och bra för vissa miljöer, men det är också en ny påverkansfaktor vi får in. Och vi förstår att nyttjande i havsmiljön. Som det är nu så har vi ju bara två vindkraftspark i Sverige. En jätteliten utanför Gotland och sen har vi ju egentligen Lillgrund i Öresund, i södra delen av Öresund som ni passerar när man tar Öresundsbron över till Köpenhamn. Så har man Lillgrund på vänster sida. Det är den enda vindkraftsparken vi har i Sverige. Än så länge, men det ska bli skillnad sen. Och det här är ju som ett bidrag också till den gröna omställningen och en ny energiförsörjning. I alla fall, den här är den bilden jag vill ni ska ta med och minnas. Vi har fyra stora faktorer som påverkar havet. Det är klimat, övergödning, det är miljögifter och fiske. Klimatet är ju en jättestor fråga, den är jätteviktig och den är väldigt svår att påverka och vi har ingen egen rådighet över att förändra klimatet utan det är ju andra sektorer och vi får jobba med den frågan. Men det är väldigt viktigt för havet för det är där vi märker effekterna nu och det här havet är den största sinken för koldioxid också. Det tar upp ungefär 10 miljarder ton per år. Det släpper fortfarande ut 37 miljarder ton. Så det är det överskottet som egentligen pussar på klimatförändringarna. Men havet har också tagit emot väldigt mycket koldioxid hittills av vad vi har släppt ut i atmosfären. Vilket har lett till havsförsurning och andra sådana effekter också. Och den buffertförmågan har också sina gränser. Övergödning, det kommer ju från vår livsmedelsindustri men också andra när det gäller näringar, skogsbruk och så vidare bidrar till det. Det är ju en faktor som också har ökat under 1900-talet och som också har lett till stora förändringar i havet i sin tur för vi har fått övergödande effekter där. Vi fick ju egentligen övergödande positiva effekter på 50-, 60- och 70-talet. Den stora uppgången av torsk i haven var förmodligen på grund av gödningseffekter också som satte i fart på systemen. Men nu har det gått över, precis som när det blir för mycket av det goda så får vi istället övergödande effekter, algblomningar och döda bottnar istället. Miljögifter, det här är en jättestor sak. Vi har massor av ämnen som vi inte är medvetna om som vi släpper ut hela tiden i allt vi konsumerar och allt vi producerar. Där är de gamla synderna kvar fortfarande, men om man har plockat bort nya källor från dem så finns de kvar i den marina miljön fortfarande, trots att det kanske är 50 år sedan man slutade med en hel del ämnen. Ja. Havet, men det är väldigt stor skillnad på Västerhavet och Östersjön. Självklart är det. Nu pratar jag generellt här. Vi ska skilja på de sakerna sen. Det är ett problem för Västerhavet också. Det är ett problem för Västerhavet också. Men sen är det givetvis där i Östersjön. För Östersjön är ett litet sketet innan hav med grunt och som har dålig vattenomföring annat. Men vi som är lyckligt lottade på Sveriges framsida, men även där har vi ju problem med att alla hav är nu liksom påverkade. Vi hittar mikroplast i alla delar av havet, inklusive i våra mest djupa områden. Vi hittar mikroplaster i sedimenten, i Vättern. Vi hittar mikroplaster överallt och vi hittar mikroplaster i oss alla. Och sen har vi nanoplaster som vi inte har en aning om, som kan passera blodbarriärer och annat sånt också, som inte heller har en susning om hur det påverkar oss. Vi hittar PFAS överallt. Vi hittar det finns en hel katalog och det är kanske också återigen en annan föreläsning. Men det är en stor påverkan och framförallt så har vi inte en så stor kunskap om hur det påverkar våra ekosystem, inklusive våra fiskar.
Vi har gjort undersökningar och vi ser att det är torsken i Östersjön, de få som finns kvar, de kan inte vara deprimerade för de innehåller alla antidepressiva läkemedel. Ja, det är jag skämtar om det, men det är väldigt tragiskt också samtidigt. Men det är för som så, när vi käkar medicin och annat så är det en väldigt liten del som tas upp av vår kropp som har verkan. Större delen kommer ut på andra sidan och som hamnar i akrobatiska miljöer och kommer ut i havet till slut ändå. Och där har de helt andra verkningar på andra sätt kanske och kombineras till andra ämnen. Så det här är, havet mår inte bra. Och vi har då havsmiljödirektivet som är en del av det sättet vi förvaltar haven. Och där gör vi en census av havet på 6:e år. Som heter den inledande bedömningen. Första gången vi gjorde den, men nu kallar den för havsmiljöbedömningen istället. Men den upprepas vart 6:e år i den här cykeln. Och där har vi 11 stycken områden som vi tittar på. Och då ser det ut så här. Där får ni bara en sammanfattning här. Va? Kust, utsjö, marina däggdjur, sjöfågel, fisk, övergödning, farliga ämnen, fysisk störning, främmande arter, det är alltså landfills och annat sånt, utfyllnader och bryggor och flytbryggor och ja, allt möjligt som man gör i framförallt kustområdena. Främmande arter, undervattensbuller och marint skräp. Och ni kan se här där, uppnås inte. Den här uppnås, utom i Bohuslän. Där har vi ju effekterna av att Bohuslän har koppling till Nordsjön och Skagerrak och därifrån kommer väldigt mycket skit som på grund av havsströmmarna ackumuleras i vissa av de bohuslänska kommunerna till deras stora förträtt. Och där gör vi ju strandstädningsåtgärder varje år som finansieras av Naturvårdsverket. Det är inte havs del utan det är Naturvårdsverket. Så fort det hamnar på stranden så är det Naturvårdsverket. Är det i havet så är det vi. Så det här ser inte speciellt bra ut, den här delen här. Och det här är ju en ganska grannlaga granskning vi gör av den här miljön i det här sättet med de här olika områdena. När det gäller kust här så har vi har ju inte ekologisk status heller. Inga kustvatten har god kemisk status heller. Det är enligt vattenförvaltningen som sköter kustvattnet. Så det är inte havsmiljöförvaltningen. Men sen i utsjön så har vi stora problem, men framförallt övergödning men också med kemiska ämnen. Marina däggdjur och sjöfågel, där är ju stora förändringar i väldigt många arters abundans helt enkelt. Och likadant fisk så har vi ju väldigt många arter som inte går speciellt bra. Och det kanske, vi ska inte bara skylla på fisket, men det är en av de större bidragande orsakerna. Men också den orsak eller påverkansfaktor som går snabbast att förändra. Det går snabbare att förändra än vad miljögifter eller klimat eller övergödning går att göra. Då kan man, då det är kanske det man då ska försöka göra snabbast eller först för att få en positiv effekt helt enkelt. Och när det gäller övergödning så är det ett gammalt problem som vi har haft i ganska många år nu eller ganska många decennier. Och det har inte blivit så mycket bättre de sista åren tyvärr, utan det har avstannat. Men vi har också då fått att vi har en kombination av att med varmare hav så blir övergödningseffekterna värre. Så det här är lite grann tråkigt för havsmiljön. Och det här gäller både i Västerhavet såväl som i Östersjön. Då har vi miljömålen. Sveriges miljömål, där har vi 3 stycken på Havs- och vattenmyndighetens ansvar. Och det är ingen övergödning, levande sjö och vattendrag, då har vi balans av levande kust och skärgård. Miljömålssystemet kom ju till som en pendang egentligen till Rio-konferensen, om ni var med på den tiden, 1992. Och det här var ju, sjösattes 1998 av riksdagen och regeringen. Och det här är ju någonting som alltså har kommit från politiken. Märk väl också att det finns inget miljömål som tar hand om klimatet. Vi saknar fortfarande. Vi har 16 miljömål annars. Det går bara att gå in på sverigesmiljö.se och läsa dem. Det ser ut med alla målen där. Och det är inte så munter läsning. De flesta är negativa eller det sker ingen förbättring. Det finns ett mål som har haft en positiv utveckling och det är faktiskt ingen strålning. Så att det är det enda målet som man kan säga att vi kan uppnå. Inom rimlig tid.
Först satt man ju med nollår 2020, men när man började närma sig 2020 så blev det lite pinsamt för politiken, för man hade inte uppnått någonting. Nu har man skjutit på det till 2030, samtidigt som man också införde Agenda 2030. Nu är Agenda 2030 också verkar ur modet i all för svensk politik just nu, så att det pratar man inte heller om. Men man pratar fortfarande miljömål faktiskt, och det är det som vi pratar om när vi står för de olika utskotten i riksdagen och träffar riksdagsmän och annat, och då pratar vi miljömål. Så det är ett väldigt kortfattat sätt att få en bild av hur miljön ser ut. Och då har vi balansen att leva ut i skärgård. Och vi har nu pratat i flera år om fortfarande ska redovisa det som ingen förändring, eller vi ska säga att det är negativt. Det här beror också på lite grann om, ja, det är differentialekvationer när det gäller riktningar här så att säga. Under hur lång tid ska vi mäta detta? Om vi räknar med tillståndet vi hade en gång i tiden och var vi är nu, då kan vi säga att det är negativt. Men från ena år till det andra så sker det bara en liten förändring, och då blir det ju nästan samma sak som vi hade tidigare. Det här är lite grann under vilken period man tittar på de andra åren också. Mm. Men det här är viktigt för politiken, och det är viktigt tycker jag, för det är en snabb väg att få en överblick om vad som händer. Det finns ett antal indikatorer inom de här olika målen också som också kan vara liksom belysande. Då plockar man fram statistik och belyser utvecklingen från här. Och då varje län gör också sin del av miljömålen. Här har vi då Västra Götaland och dess bedömning hur de har gjort. Och här har vi balanslevande kust och skärgård, och kan ni se där det är ingen förändring precis som vi gör nationellt. Men här kan ni också se hur det ser ut med övriga miljömål som Västra Götaland har satt upp. Så det finns redovisat också. Så där får man ju en bra överblick som sagt var även på regional nivå i det här systemet. Så jag slår ett slag för miljömålen. Jag tycker det är i alla fall ett bra sätt, men som sagt var det saknar klimat, totalt. Och det är en av de viktigaste påverkansfaktorerna för att påverka alla andra mål. Fråga. Ja. Pilarna. En pil uppåt till exempel, innebär det, ja, det att bättre. Det är en förbättring? Det är inte, det är inte det här, mer det är övergödning? Att man bara säger om det var sämre eller bättre, ja, går det neråt så är det för sämre. Ja, just det. Precis. Man har ju några som är sämre. Ja, precis. Levande skogar, ett rikt odlingslandskap till exempel. Ett rikt växt och djurliv. Mm. Ja. De här miljömålen har man tänkt på kringliggande jämförbara länder och sådär liksom. De har inga sådana system. Sverige var ju ett föregångsland när det gäller miljösidan från Stockholmskonferensen 1972 fram till 2000-talets början. Sen har det ju gått ut från allmän miljöfrågor i Sverige. 2006. Nu är vi ju sämst i klassen i Europa istället. Du måste mena 2006. Det är mitt i 2000-talets första tid. Ja, ja, då började det bli riktigt dåligt, och sen därefter så har det bara blivit sämre egentligen med miljösidan. Men innan dess var Sverige ett föregångsland. Och miljömålssystemet, tittar många länder på, det är fortfarande unikt sätt att skatta hur miljön mår. Det finns lite grann motsvarande liksom, system i andra länder, men ingenting som är så här konsistent och som man har genomfört under så här pass lång tid som det här systemet. Nåväl, det var inte det jag skulle prata om här, men det kan ju vara bra information ändå att känna till. Jag ska prata om det här lite grann mer. Det här är ju lite grann också en exposé i förvaltningskunskap. Hur vi förvaltar havet. Havet delas in då i inre vatten, territorialhavet och ekonomisk zon, och sen har vi då internationell zon. Sverige har inte speciellt mycket delar som gränsar till internationellt vatten. Liksom i Östersjön så är det bara en liten smal remsa. Och likadant egentligen i Skagerrak och Kattegatt, det är väl ingenting som är internationellt vatten, utan det delas upp helt i ekonomiska zoner som man då regerar över också som ett land. Och här är det då lite grann en liten röra av vem som har ansvar här. Och vid kommunal planering, det går då som sagt 22 kilometer ut i havet. Det är inte många kommuner som har gjort en planering av sin våta marina zon. Det är inte alla kommuner som har marina eller havsområden att planera heller. Men alla kustområden har ju det. Och sen har vi då vattenförvaltningsförordningen, det är alltså vattendirektivet. Det styr då ut en bit av det här, men där är den kommunala planeringen går ännu ut där. Och sen har vi då ett överlapp mellan havsmiljödirektivet och vattendirektivet också.
Men vattendirektivet kom först, så den styr mest. Och där försöker man använda sig av normer som kan komplettera det här från havsmiljödirektivet. Men det är inte lätt att förstå de här delarna. Och sen har vi då havsplaneringsförordningen som också går ifrån det som överlappar med kommunala planeringen. Men där har vi ett kommunalt veto när det gäller planering. Detaljplaner är bindande och det enda bindande planeringsinstrument vi har. Allting annat är bara rådgivande egentligen. Det gäller både havsplaner och det gäller översiktsplaner för kommuner också. Och det här kallas för planmonopolet och det vill inga kommuner, inklusive SKR, någonsin ge upp. Men nu är det en diskussion om man ska göra den då för regional planering framförallt. För det kan ju också bli att en kustkommun upprör till exempel som säger nej, vi ska inte ha någon vindkraft här. Medan de mindre kommunerna säger men vi måste ha energi. Vi ska bygga batterifabriker och gud vet vad. Så att det här är en diskussion som sker nu i Västra Götalandsregionen också. Hur man ska lösa de frågorna helt enkelt. Och sen har vi då den gemensamma fiskeripolitiken som är en del av EUs gemensamma politik för att ta hand om gemensamma resurser som är motsvarande då den gemensamma jordbrukspolitiken. Den täcker ju hela området också, inklusive kustvatten också. Där finns det dock då en nationell förvaltning oftast i de här områdena som där EU inte styr, och sen finns det då en gemensam förvaltning av fiskresurser där vi gör det tillsammans med våra grannländer inom EU. Jag återkommer till den biten. Men ingen pil som når ut i längst till höger där? Nej, här håller det på att fyllas. Här är något som kallas för BBNG som man jobbar med en internationell havslag. Den har precis tagits fram, väldigt mycket med engagemang från Sverige faktiskt, men den har inte ratificerats med en av fyra länder än. Det måste vara minst 60 länder som måste ratificera den, alltså skriva på den och vara överens om den här internationella havslagen för det ska gälla. Den gäller dock inte havsbotten. Det finns en annan lagstiftning som tas fram av en internationell myndighet som heter ISA. Där man försöker nu också, där det finns ett förslag till en lag eller en policy hur man ska göra med havsbotten. Men där är det väldigt få länder som har skrivit på. Nu det kommer väldigt mycket begäran om att utveckla havsbotten, brytning på havsbotten överlag. Men det här är en fråga som då ISA försöker ta om hand om och styra. Men många av de stora aktörerna, inklusive en hel del länder, kommer aldrig att skriva på. För de säger att här kan vi utveckla mer gruvbrytning, tyvärr. Skulle de vilja hjälpa till med överfisket i Östersjön? Vad menar du? Ja, om man nu kan reglera bättre även i längst till höger på internationellt vatten. Alltså det gör man ändå. Man jobbar med det också, även det internationella fisket. Men då pratar man kanske inte områden, utan man pratar mer bestånd i olika regioner istället. Och det finns en förvaltningsmodell för det också. Och och vi har en förvaltningsmodell som täcker i princip hela Nordostatlanten. Där då man möter även kanadensiska och amerikanska intressen på andra sidan. Och där man försöker ta fram gemensamma förvaltningsmodeller helt enkelt. Och även jag håller koll på hur pass mycket man fiskar. Men jag ska komma till det strax. Jag ska ta lite grann andra grejer först. Sen har ju Stig jobbat med de här frågorna sen därefter. Så om ni kan fråga Stig också en hel del därefter. Det är inte enda kört. Så kört. Vi ska vara i Göteborg. I pratar med havsmiljöförordningen så pratar vi om olika områden och i princip kan man då säga att vi delar på Västerhavet här va, från egentligen Östersjön och sen har vi då Bottniska viken. Sen har vi sin tur delar vi in de olika områdena i mindre zoner, men de stora tre zonerna som är intressanta är Västerhavet som är faktiskt ner hit ungefär. Rönneån som är ett av de större vattenlagen i Skåne, det rinner ut i Västerhavet. Så att här har man gjort också en indelning som i de här tre zonerna som vi försöker följa när det gäller både havsplaner och annat. Vi är sen indelat i fem olika landområden som vi har fem olika vattenmyndigheter. Men de går också på de här olika avrinningsområdena och följer de här tre olika havsområdena som vi har. Och de här har helt olika förutsättningar som ni sa.
Västerhavet, där har vi ju en salthalt och saltvatten. Här är det liksom en riktig marinmiljö. Östersjön här är det ju direkt vatten. Vi har, ja, vi har marinmiljö här också, men alltså här blir det mer en brackvattenmiljö som är mer sötvattens karaktär utav det hela, beroende på att salthalten minskar i klin. Så här har vi en salthalt på 2,5-3%. Vi går ner till 0,8 här. Här har vi kanske 0,6 och här är det 0,2 där uppe. Och den marina strategin går ju till så här. Man bedömer då om vi har god miljöstatus eller ej via ett antal miljökvalitetsnormer. Så har vi liksom en föreskrift om hur många normerna ser ut. Det finns ett stort antal normer utifrån de här områdena som vi visade innan. Då bedömer man hur havsmiljön mår, hur mår haven, vilka belastningar och vilka påverkansfaktorer har vi. Ekonomiska och sociala analys, vem nyttjar det, vem vinner och vem förlorar så att säga. Och sen utav det finns det också ett övervakningsprogram i form av en miljöövervakning som tar hela tiden temperaturen på de här variablerna. Utifrån den här påverkansbilden som vi gör då av statusbedömning av havet så tar man fram ett åtgärdsprogram. Och då undantag också. Undantag är när man ska inte ha några åtgärder för att man bedömer att det är viktiga och andra aspekter helt enkelt. Och sen genomför man åtgärderna och sen upprepas den här loopen igen vårt sjätte år helt enkelt. Och nu är vi inne i fasen när vi tar fram en havsmiljöbedömning som ska bli officiell i juni. Det finns som en remissvariant att titta på våra hemsidor. Men jag skulle vilja säga att den är ganska tekniskt komplicerad. Men i juni månad ska vi komma också med liksom en lättare version och lite grann mer material om hur så vi kan kommunicera det på ett bättre sätt helt enkelt. Vi har också samarbete inom EU. Vi har inom havsmiljödirektivet som pratar om Common Implementation Strategies, ett antal CIS-grupper som jobbar då med en gemensam tolkning av direktivets olika delar. Så vi har ett gott samarbete inom olika länderna. Där har vi egentligen motsvarande när det gäller den gemensamma fiskeripolitiken också. Och där har man gått från vad man kallar för en regionalisering. Så vi har en grupp som sysslar med Västerhavets fiske till exempel, som innefattar då även Stavret och Kattegat, som tittar på hur man gemensamt kan förvalta de bestånden. Och så har vi motsvarande för Östersjön i sin tur också. Så har vi regionala havskommissioner. Jag vet inte om jag talar som Helcom och OSPA. Helcom är Helsingforskommissionen som jobbar med Östersjöns väl och ve. Det är alla Östersjöstater. Nu är det problemet med att ha med Ryssland. Ryssland var med tidigare. Så nu har man ju haft att i statuterna för Helsingforskommissionen så måste alla länder vara med och ta beslut. Så nu har man levt i en slags gråvärld där man inte kunnat ta beslut sedan Ukraina-kriget. Utan man har haft en skuggorganisation på vis som gjort samma saker som tidigare men som inte kan vara officiell. De har löst det i Arktiska rådet för det har varit samma sak där. I Oslo finns inte Ryssland med så de har inte de problemen. Då har man problem med Norge istället som nu ger sig mer och mer med Ryssland. När det gäller en hel del marina frågor. Och Norge har blivit ett riktigt prövarland. Jag har ingen norrman här som jag som blir förlämpad, men annars hade jag gärna tagit en diskussion. Nationellt så har vi då ett antal myndigheter som är involverade i havsmiljön. Det är inte bara vi som jobbar om havsmiljön, utan vi är även andra myndigheter. Boverket till exempel har ansvar för planfrågor i kustzonen. Det är SGU som har hand om väldigt mycket av havsbottenfrågor, inklusive då gruvbrytningstillstånd och annat. Och det är Energimyndigheten som är involverad i energiförsörjning, det är Svenska Kraftnät som är involverad i hur vi bygger energikablar och så vidare. Så Sjöfartsverket, Transportstyrelsen och så vidare. Så där är många av de här myndigheterna har vi ett bra samarbete. Sen har vi regionalt så har vi uppfyllt någonting som kallas för pilotområden för regional havsförvaltning. Och där har vi tre pilotområden som vi startade för 3 år sedan. Ett i Åtafjordaområdet alltså som omfattar Stenungsund, Kungälvs kommun med flera i Tjörn och Orust kommun också i det här samarbetet. Där vi bedriver då ett regionalt havsförvaltningsarbete. Sen har vi motsvarande i Stockholms skärgård och ett tredje då i södra delen av Bottniska vikarna. Gävlebukten framförallt. Där vi försöker då få ihop
alla parter som har ett beroende eller ett nyttjande perspektiv eller lever vid eller av havet för att kunna se hur man kan mötas lite grann där. Och det inkluderar ju även fisket, så det gäller liksom att kunna lösa även de hindren där. Problemet är väl lite grann att det rör sig framförallt om kustzonen och kanske inte utsjön, och det finns ett beroende mellan vad som sker i kustzonen påverkar utsjön och vice versa. Och där har vi det storskaliga flyttrollsfisket och sill och skarpsill framförallt, som har en påverkan på kusterna trots att de kanske inte är inne där och fiskar, för de fiskar på samma population. Där har vi ett dilemma, och jag har gjort en stor diskussion, inte minst i Stockholm, under ett antal år, men även i Gävlebukten har det påverkat de lokala kustnära bestånden och vad man har fiskat på i utsjön där i sin tur. Och det här är en kontroversiell sak helt enkelt. Där vi då tittar på hur man kan lösa detta genom att flytta ut den här gränsen på var man kan tråla storskaligt. Så att de här mindre bestånden som är mer lokala och mer kustnära kan bli mer fredade helt enkelt. Så skjuter in en fråga där. Jag håller helt med dig. Det är bra att du säger så, att du uttrycker det på det sättet. Så att du säger att kustzonen påverkas av det som sker utanför där man trålar, så att säga. Och där man trålar med storskaliga redskap. Men samma förhållande är det ju i Kattegatt och Skagerrak. Att i högsta grad. Kustzonen, men det hör man aldrig. Varken fiskförvaltare eller, vad ska jag säga, jag har aldrig hört dig säga det, nu är du i och för sig inte Havs- och vattenmyndigheten, det sa du i inledningen här, va? Jag tyckte ändå intressant. Det gör att jag har med ordet flytta också. Om Kattegatt till exempel, som jag tycker är ett skräckexempel. Ja. Där vi har ju också detta att vi har avtal med våra grannländer, så att i svenska vatten får danska fiskare fiska till exempel, eller finska. Och i Kattegatt så är det en hel del dansk fiske som kan då bedrivas också på tider där vi kanske har stängt ut det svenska fiske, men dansk fiske kan fortsätta ändå. Ja, och till och med in till så långt som baslinjen, eller till och med innanför baslinjen. Ja, till och med det. Och det är ju jävligt märkligt. Ja, det är mycket märkligt, men det är ju det gamla avtal från 1934. Nej, som man inte vill liksom röra det, i. Det är absolut inte i linje med det avtalet från 1932. Men det behöver inte gå in på nu. Men i alla fall, du har ju en påverkan där också. Och där finns en påverkan även mellan olika fiskarna. På västkusten där vi har de mest lukrativa fiskarna. Både räkfiske och kräfta till exempel. Det är väldigt lukrativa fisken fortfarande. Även om räkfisket håller på att gå ner. Kräftfisket i sin tur har ju varit en boom de sista 10 åren kanske. Mer och mer. Men det påverkar all torsk. Ja. Så det, man har inte sett en torsk i Kattegatt på 15 år. Det beror på att vi fiskar väldigt mycket kräfta. Och det har blivit liksom en väldigt viktig födokrok för väldigt mycket av det bottentrålandet som sker i området. Alltså då vill man fortsätta med det. Men det du får det som bifångst. När du trålar efter kräfta så får du torsk. Då finns det ett alternativ som heter alltså burfisk efter kräfta istället. Så det försöker vi gynna istället och föra över, men det finns ett stort motstånd mot det också. Inte minst då också från Danmark. Så det här är, alltså, jag skulle nog säga att vi får ha en följetong om jag ska förklara allt sina mitt budskap här är i alla fall att det är en stor påverkansfaktor, men havet var inte bra av flera olika anledningar. Men i alla fall, det finns lite grann ljus i tunneln, och det är det jag tänkte ta lite grann om ekosystembaserad havsförvaltning på regional nivå. Det har gått faktiskt väldigt bra. Inte som så att vi kan visa upp stora skillnader i effekter i miljön, men själva samarbetet och förvaltningsmodellen verkar fungera ganska bra. Och det är ju som så, när man inte träffas så är det mycket mer, lättare att prata skit om varandra, men när träffas man över bord så blir alla plötsligt civiliserade människor med en annan dialog. Och då blir det mycket lättare att nå fram till konsensus också. Så att i det här området här så har man fattat att det, liksom, det är vinst och förluster som man måste ha en gemensam business av när vi gäller den här förvaltningsmodellen. Och som jag berättade innan så har vi tre områden, Åtta Fjordar, Stockholms skärgård och Södra Bottenhavet. Och gjorde de här valen och i andra områden så sa men vi vill också ha detta. Till exempel i Arnebukten. Men vi valde de här tre just för att det finns en, liksom en momentan problematik. Den kan vara lite grann
lika de här områdena, men ändå är olika. I det här området här så har vi otroligt mycket fysisk påverkan. Hela Stockholms skärgård är det området. Ja, ni vet hur det ser ut, Göteborgs skärgård. Vi har liksom tusentals båtar och det är fritidshus överallt. Och man ankrar överallt och vi har folk överallt på sommaren i skärgården. För det är där man vill vara. Men det har en otrolig påverkan på de miljöerna. Så att det där kanske finns mer likheter mellan de här två än vad man tror egentligen. En av indikatorerna inom har vi balansmålet är hur pass mycket bebyggd strand man har. Och där leder då Danderyds kommun i Sverige, där man har bebyggt stranden med 94%. Och då vill man ju upphöra med strandskyddet. Men strandskyddet är ju som ni vet en faktor även som är för att skydda vattnet. Det är lika mycket, alltså det är 100 eller 300 meter upp på land, men det är lika mycket ut i vattnet också. Men det tänker man sällan på. Man ser det mer som ett hinder för exploatering. De här pilotområdena i alla fall, där har man velat utveckla då regionala förvaltningsmodeller helt enkelt. Och det har varit ganska bra. Vi hade lite grann pengar att i början här för projektledaren. De har tre olika områdena, men nu har man ju fått andra pengar som inte ligger på våra egna anslag utan det kommer från Havs- och Fiskeri- och Vattenbruksfonden från EU istället som finansierar de här projektledarna i tre år till i alla fall. Och nu ska man sätta igång med att ta fram regionala och lokala åtgärdsprogram med tankarna. Och där ingår då fiskförvaltning i det här och det här är ju också för att väldigt mycket vill man även för politiken gynna det småskaliga fisket. Det är ingenting som EU vill i sin fiskeripolitik. Det ses som olönsamt och dåligt i princip och vi har ett övertonnage, vi har för många små fiskebåtar och så vidare. Men svensk politik vill också ha detta. Så därav så ser vi också vinster med den här modellen att kunna hitta avvägarna mellan den här småskaliga mellan andra frågor också. Och det är ju för att ta hänsyn till liksom alla perspektiv och mötas och prata om de här, hur man kan enas. Och det har ju även fått med regioner och tillväxtmyndigheten och så vidare också. Så vi liksom har även de här mer traditionella ekonomisk tillväxtfrågorna med i det här spelet också. Nu ska jag ta några ord om fiskförvaltning innan jag lämnar över till Sebastian här. Fiskförvaltning handlar främst om var och när och hur du får fiska samt vem som får fiska. Tillträde till resursen och hur man har en regel efterlevnad. Och vi delar upp den i tre olika delar. Vi pratar om reglering, vi pratar om tillstånd och vi pratar om kontroll. Men i reglering så är det då hur man liksom styr hur mycket man kan fiska, hur man mäter hur mycket fisk det finns. Och sen tillstånd är ju att vem som får lov att fiska när och var. Och sen kontroll är vad är det man drar upp då och hur och tar i land och hur redovisar man det i korthet så du sa. Och jag tänker inte gå in i detalj i de här tre olika delarna, men det är viktigt att titta på då vilka redskap man får använda och när och så vidare. Likadant minimum och maximum på den fisk man får fånga. Och där har vi både EU-reglerade eller EU-förvaltade bestånd såväl som nationellt förvaltade bestånd. Nationellt förvaltade bestånd till exempel i våra stora sjöar där vi har ett väldigt lukrativt gösfisk i Hjälmaren till exempel. Det har blivit en stor exportprodukt för det fisket där och det bedrivs vad vi tycker på ett hållbart sätt och det bestånden är någorlunda välskötta och någorlunda stabila. Och det har blivit en väldigt stor exportprodukt, inte minst Frankrike som betalar väldigt bra för svensk gös. Vi har även ett siklöfiske i Norrbotten som är väldigt lukrativt. Där vi har 34 fiskare som fiskar siklöja intensivt under 3 veckor som tillverkar de ju löjrom som ni vet som många äter kanske. Och kostar ungefär 600 spänn kilot och det verkar vara en totalt indifferent marknad som betalar det gladeligen. I alla fall om man intervjuar folk på Östermalms hallen i Stockholm. Så. 600 räcker det. Det beror på. Över 600 spänn var det förra året. 2000 kilo kostar den ju liksom om man går och köper den här i stan. Ja, det är kanske här. Och det går i livsmedelsaffären där ja. Jag skulle ju hellre ta krabbsorom egentligen, siklöjrom. Krabbsorom är ju godare egentligen.
Ja, stenbit här på det också. I alla fall, så här finns ett antal. Sen är det fredningstid och fredningsområden. Vi har som fiske när som helst och hur som helst heller. Utan man försöker då reglera när parterna får fiska. Och när det är tillåtet att gå in med båtar. Eller man är tillåtet också att fiska med spön eller nät eller något annat. Det har komplicerats lite grann, i alla fall en del områden i Östersjön, inte minst, och även i södra Sverige, i och med att vi har fått hot om ett överträdesärende när det gäller hur vi tar hand om tumlare, som är vår enda val i svenska vatten. Då har vi ett antal olika populationer, men Östersjöpopulationen räknar man med att det är ungefär 100 individer kvar, och då blir varje individ väldigt mycket värd. 100 individer, det är nästan lika många som har vargar egentligen, där vill man ju bara ta bort dem helt, men här vill man bevara dem i alla fall. Det försöker man då skydda genom att begränsa framförallt fisket med nät. Och det är framförallt i det småskaliga fisket eller fritidsfisket som man använder nät numera. Så det är ju, drabbar ju det fisket en hel del. Det kan man då lösa det på flera sätt, man kan sätta på pingas på de här näten så att de skrämmer bort tumlarna. Och då säger försvarsmakten, nej, bara, det får ni inte, då kan inte vi lyssna på ubåtar i Östersjön. Så vi kan inte använda det, ja, då kan vi, måste vi avlysa fisket istället. Ja, kanske det. Ja, men det har lett till en hel konflikt och lite förståelse för liksom man har avlyst liksom fritidsfisket eller husbehovsfisket som också kallas för ibland i många områden. Även i den trakten där jag bor på Bjäre. Hela Kullalvön ner till Helsingborg, där får man inte fiska heller med nät någonstans. Man får lägga en mjärda med 60 cm så that's it. Och det är för att skydda tumlare. Och då säger fritidsfiskarna, men där finns ju inga tumlare. Nej, men just det är därför vi måste avlysa fisket i de här områdena också. Det är en annan population som finns i de områdena. Vi pratar där om stora bältspopulationen och den är betydligt större, men även den håller på att gå ner nu tyvärr. Trålfisket, är inte det jobbigt för tumlare? Nej, det är ju bottentrål som vi har de här områdena. Flyttrålare, nej, de fångar inte tumlare. Det gör de inte, utan det är nätfisket framförallt. Efter sill och stenbit och annat. Trålning, det är ju andra anledningar. Trålning har en annan påverkan. Alltså, bottentrålning har en direkt bottenpåverkan. De förstör ju bottnar. Nu tycker jag fisket har i alla fall tagit blad från munnen, kallar för sina åkrar. Men det påverkar ju framförallt den biologiska mångfalden och de livsmiljöer man har för fisken i många områden. Sen har vi flyttrålarna som är man använder efter sill och strömming, och det är egentligen den stora fisket som bedrivs om vi tittar på mängd fångst. Det är ungefär 200 000 till 300 000 ton sillströmming. Ja, det räcker inte om vi lägger ihop sill och med skarpsillarna, så det är kanske 400 000 ton som vi fångar. Varav det mesta går till fiskmjöl i svenska vatten eller gemensamt förvaltade vatten i Östersjön. Det kan även vara i liksom finska eller estniska vatten och så vidare som har trålar här med svenska fartyg i alla fall. Det mesta landas inte i Sverige, utan det landas i Danmark och går till fiskmjölsindustrin. Därför vi har ingen beredningsindustri kvar i Sverige och vi har ingen fiskmjölsindustri heller i Sverige. Vi har tre små ställen där vi har viss beredning, men det är väldigt liten skala jämfört med Danmark. Nu är det som så att den sill och strömming man fångar i Östersjön kan man inte äta direkt en dag på grund av att den innehåller dioxiner. Så det finns då kostråd att man inte ska konsumera det, men kanske om man är man kanske en gång i veckan, och om man är kvinna kanske en gång var sjätte vecka om man är kvinna eller barn. Framförallt om man är i fertil ålder, för att man kan få en påverkan annars på grund av dioxinerna. Dioxinerna kan man plocka bort om man gör fiskmjöl utav det hela. Det är en stor fördel. Sen går det ju in i andra livsmedel. Så äter ni gris, eller ni äter ekologiska ägg, eller ekologisk kyckling, då äter ni fiskmjöl också. Då bidrar ni även där till hur vi nyttjar Östersjön också. Det tänker vi sällan på, den indirekta effekten där. Så det är en annan påverkansfaktor. Ja. Det mesta där landas i Danmark och sen går det tillbaka till Sverige som fiskmjöl. Eller till Norge eller andra ställen. Ja. En annan, om försvaret där du sa att de hade synpunkter på näten där och sådär. Så är det samma motstånd
eller man ska säga samarbete med försvaret som det är på land, att de har lite force majeure när det gäller miljöfrågor och så, så att säga. Eller har ni någon kommunikation med försvaret? Vi har en kommunikation med försvaret. Jag kan inte säga. De har ju vi har goda kontakter med försvarsmakten. De har ju varit med på de föregående planerna och när det gäller till exempel all bottendata så är det alltid svårt, och det bottendata styrs av Sjöfartsverket som alltid frågar försvarsmakten i sin tur om vi kan få tillgång till bottendata som vi har själv mätt. Det är till Sjöfartsverket som vi får ta tillbaka om vi får tillåtelse från försvarsmakten. Det är ett stort dilemma för oss egentligen med försvarsmaktens anspråk. Men som sagt, vi kan inte heller säga allting som vi får höra från dem heller. Och då har vi sagt att vi vill inte veta, och vi vill inte hantera det heller. Ett litet tips. Jag tänkte mer på samarbetet. Liksom att samarbete har vi, det är inga problem. Alltså, vi hanterar försvarsmakten som vilken annan myndighet som helst. Ja. De har egna miljöenheter som tar hand om de här frågorna annat också. Det är mer att jobba att de har ju liksom som ett veto på land nästan när det är väldigt många frågor. Det har de nu också. Okay. Ja, och det har ju verkligen intensifierat sedan Ukraina-kriget startade, och det är inte säkert att det blir någon havsbunden vindkraft alls i hela Östersjön. Vi vet inte alltså, och vi kommer aldrig få veta hela skälet till om de säger nej. Och då är det kanske bättre att man avlyser hela området så att det blir ingenting här förrän om 30 år när det kanske blir ett fred på jorden igen eller det finns kvar någonting då. Men vi har goda kontakter med försvarsmakten hela tiden. I alla fall. Sen har vi den gemensamma fiskeripolitiken som är då från EU. Den här är en komplex historia skulle jag säga. Jag skulle egentligen gjort en liten karta över den här också, men hur det går till här. Vi har då att vi har olika förvaltningsområden, olika bestånd av fisk och annat. Jag får köra med handwaving istället som du märker. Man har internationella havsforskningsrådet som håller koll på data, och det är framförallt, vi pratar om då fiskeriberoende dödlighet och icke-fiskeriberoende dödlighet, alltså vanlig naturlig mortalitet, dödlighet, eller den som är beroende på fisket som sådant. De här två lägger man samman och sen så tar man reda på hur stora populationerna är, och sen så gör då Havsmiljörådet på beställning av kommissionen en rådgivning till kommissionen om att på det här beståndet i det här området kan vi fiska så här mycket, men inte mer. Och det kallas för maximum sustainable yield. Alltså maximalt hållbar avkastning. Sebastian kommer till nu och tar med om det sen därefter. Och det här är ett mått som man försöker hålla. Och det är efter rådgivning så kan det gå upp och gå ner hela tiden. Egentligen beroende på vad det är för bestånd och vad det är för biologi bakom. Eller vad som har hänt i övrigt. Och det här gör man på ett antal olika bestånd som man gemensamt förvaltar. Och för Sveriges del så är det väl 20-tal bestånd, räknar man in dem där vi får låna lite grann kvot från Norge och annat, alltså det är det kanske några fler också. Och där ger det en rådgivning till kommissionen. Kommissionen lägger sen fram ett förslag. Och det här förslaget sen ska då våra fiskeministrar ta ställning till, och sen har de sista ordet att bestämma vad det blir för kvoter. Sen går de här kvotförslagen och kvotbesluten från fiskeriministrarna går tillbaka till de olika länderna beroende på vad man har för uppdelning utav de här kvoterna, och det här bygger på fiskehistorik. Och sen kommer det till Havs- och vattenmyndigheten att fördela den tilldelade kvoten till svenskt fiske. Där fördelar vi den på tre olika potter. Den går till småskaliga fisket i kusten. Den går till en viss regional kvot, det är inte så många båtar, det var som 8 stycken kvar, det var nog fler på din tidstid. Som är då förbundna, som är kan vara större båtar men nu är förbundna att landa i svensk hamn. Och sen har vi en mer som går till övrigt fisk, och det kan vara storskalig fiske, och då har vi kanske ett 20-tal båtar som är riktigt stora nu med också. Framförallt inom vad man kallar det filologiska fisket, och det är det som kallas för när man fiskar med flyttrål. Så de här tre delarna fördelar vi sen kvoten, och sen så är det bara till de som har tillstånd och som får fördelning av de här kvoten.
Och sen följer, så är ju de tvungna att rapportera alla landningar, för den data ska det sen i sin tur vara grund till för nästa års förvaltning. Där de går in i den här förvaltningsapparaten igen. Jag skulle ha lagt till en sån bild, jag har en sån bild. Jag har den med. Du har jag kommer att visa den. Det var bra. Mats, jag frågar en sak där som jag tycker ändå är viktig att fråga om. Det är ju det att det är en väldigt liten andel av de här landningarna då, som måste så här bli kontrollerade. Och det sker ju en administrativ kostkontroll därför att de som köper fiska i landningen måste också lämna uppgifter. Ja. Och då kan man jämföra de två storheterna med varandra. Och då kan man hitta diskrepanser där. Och det är ju det fiskerikontrollen gör bland annat då. Ja, vi tar ju även... Alltså det är ju bara några få procent om ens det utav alla landningar som faktiskt blir kontrollerade. Ja, vi har inte möjlighet att kontrollera alla landningar. Det går nej, också. Och då vet ju du också det man kastar och det man så här måste föra i land genom den reformerade fiskeripolitiken. Mm. Reformerad 2013. Ja, det som kallas för landningsskyldigheten, ja. Det efterlevs inte. Nej. Och det vet ni också. Och, det är en viktig, det, och sen då måste då ICES när de gör sina modeller. ICES är internationella havsforskningsrådet. Då måste de ju kompensera för den bristen på data. Så här, eller hur? Och det har de med i sina modeller. Men det konferensintervallet som skapas kring det blir större och större. Prediktionen av fiskemöjlighet. Det är ju jättestort. Ja. Och likadant vi har också då att man tar alltså, provar vad de har i sin trål i havet. Nu är det inte vi som gör det utan det är kustbevakningen. Men det kanske Sebastian kommer in på de här. Ja, jag kommer in i sådana fall. Ja, det är bra. Precis. Så att det finns kontrollmöjligheter och då ser vi att det där är ett systematiskt fusk till exempel. Inom räkan, det är inte så konstigt nu att räkan har blivit av med sin MC-märkning. Det skulle ha skett för flera år sedan för det har varit ett systematiskt fuskande inom räkfisket, svensk räkfiske i många år tillbaka. Men det vill man aldrig erkänna. Men inte en del av problemet är när experter de kommer överens om vad som är hållbara kvoter och så går det till politikerna som håller fiskarna och ryggen och säger men vi måste ha större kvoter. Och så går det tillbaka till experterna igen som fördelar de här större kvoterna som är ohållbara. Inte det är ett stort problem? Jo, det är ett problem. Man följer inte vetenskapen alla gånger. Nej. Ja. Och, kan till exempel nu förra året så tyckte man att man ska stänga sill- och strömmingsfisket i Östersjön. Till exempel, ja. Det gjorde man inte för att det skulle vara menligt för näringen, då skulle man ju inte ha något att fiska på. Och då fortsätter man ut för backen där. Mm. Och det här bygger på maximum sustainable yield och det bygger ju bara på biomassa. Alltså så mycket man fiskar upp. Inte storlek, ingenting i övrigt där också. Och det såg vi hur vad som skedde med torsken nu. Det är mindre och mindre och mindre. Så blev det slipstorskar och sen så blev det sann ingenting därefter sen. Efter slipstorskarna. Sill och strömming är på väg med samma utveckling och vi har gjort beräkningar att ska man få tillbaka storlekar som duger för att kunna använda beredningsindustrin för surströmming eller någonting annat till inledningsindustri eller ja, you name it, stegsill eller vad som helst så måste man stänga fisket under 20 års tid. För det är ingen förvaltning som är, eller ingen politik som är beredd att ta de besluten. Så vi måste köra det i botten. Ja, det är ungefär som vi gör med klimatet eller konsumtion eller med mineraler eller något annat också. Politiken vågar inte ta itu med de svåra frågorna för då blir de utrustade. Det är det de är rädda för. Så därav så blir det istället att man fortsätter utföra åkningen istället. Det är vårt problem också om de blir utrustade. Det är vi som röstar på dem ju. Ja. Nej, men vi är väljare. Vi är väljare som är ja, men det är ju inget parti som vill ta de här frågorna. Nej. Ja, det är ju liksom det som jag tycker är den springande punkten. Alltså hur tydliga är ni när ni träffar departementen och när ni träffar, vad ska jag säga? Vi är betydligt tydligare än vad var på din tid. Jo, men det förstår jag. Det är ju på det här verkligen. Ja. Jag sitter ju i en historik som, vad ska jag säga, kan vara en ryggsäck. Ja. Så är det. Men absolut. Ja, mycket jag tycker det fanns det EU. Liksom, skulle inte kult där i Bangladesh på den beskrivningen så att... Ja, så att vi går inte med på det som EU har bestämt utan vi kör våra egna nationella skoter eller sådär.
Tyvärr så går han ju mer i fiskets intressen, så att säga, någonting annat. Ja, han gör väl det. Ja. Så att han kommer inte att ta några radikala grepp. Dessutom så är vi en del av EU, vi kan inte gå ut och detta, för att vi har ett antal andra avtal. Ja, vi kommer inte undan. Men vi har ju ändå goda exempel i form av den nationella förvaltningen, där vi har en svensk fisklag. Nu håller vi den på med en översyn också, så vi får se vad den handlar. Men där vi har de här rätten till fiske och annat där, som jag tycker är unika. Vi har ju ett öppet sportfiske sedan 80-talet i alla fall, som är unikt, inte minst där på västkusten. Men även det är ju svårt att hitta någon glädje när man inte får någon fisk någonstans. Och nu ska det även det regleras av EU. Så att nu måste alla som fiskar, i alla fall fiska torsk eller lax eller öring, behöver registrera sina fångster och även registrera sig själva framöver enligt den nya kontrollförordningen som vi håller på att införa. Och det är också ett nytt EU-krav. Nu har ju den här delen som sportfisket står för, fritidsfisket, har blivit större och större i och med att kvoterna har blivit mindre och mindre. Så för 2 år sedan så fångade till exempel de turbåtar vi har i Öresund, som är det enda stället där vi har kvar någon torsk egentligen. De fångade 120 ton från de turbåtarna där, så det är ju ganska avsevärt ändå påverkan på de bestånden där nere. 1973 gjorde man den första mätningen av fritidsfiskets omfattning, inklusive binäringsfiske, alltså det som inte var liksom, vad ska jag säga, heltidsfiske. Ja. Och då fritidsfisket ensamt fångar ju 50% utav, eller 50% av fritidsfiskets fångster då var torsk. Ja. Räknat över det hela. Ja, men det var ju... Och nu är det ju alltså nästintill förbjudet att fiska torsk. Ja, nu är det förbjudet. Jag har stängt det fisket. Vi kan ju ändå säga att fritidsfisket är ju en näring som bidrar betydligt mer till Sveriges BNP än vad yrkesfisket gör. Yrkesfisket drar in ungefär 1 miljard till svensk BNP, och det är ingenting. Vi har beräkningar, jag har precis gjort beräkningar, att fritidsfisket tar in mellan 4 till 5 miljarder. Så det är 4 till 5 gånger mer värt än vad yrkesfisket är. Det tar väl en massa subventioner i andra sidan. Mycket subventioner. Eller vad blir det totalt då, om du räknar med allt? Om vi räknar med förvaltningskostnaderna så kanske det blir 350 miljoner kvar som yrkesfisket bidrar med. Så då går det ändå plus att säga, man räknar på alla subventioner och liksom så. Det beror på vad du sätter systemgränserna och också miljöpåverkan, vad du sätter för pris på det. Jag skulle vilja säga att det är ett nollsummespel. Någonting egentligen. Men det är sysselsättning och det är kulturarv och det är viktigt. Och det handlar om levande hamnar och det handlar om räkmackor i Smögen och det alla de här faktorerna. Alltså, där upprätthåller vi ett system som vi kanske inte är speciellt fördräktigt. Nåväl, nu har jag tagit en hel del om det här. Det här kan jag hoppa över. Vi har 1,5 miljon fritidsfiskare, 100 fiskarter. Vet ni vad det svenska rekordet är i antal spöfångade fiskar? 7. Bara kuriosa alltså. Mm. Antalet menar du? Alltså, antal arter. Antal arter. Alltså specimenhunter menar du? Så. Ja. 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 Det är alltså, nästan 100 tror jag. 117. Mm. Det ingår tångsnälla och sånt. Man fattar bara inte hur kan man fånga en tångsnälla på spö. Jag har fångat en torsk i ryggfenan. En stor torsk. Ja, för länge sedan, utanför Öland. Precis. I alla fall, fritidsfisket är en viktig del i alla fall, men även det kommer att regleras. Den här kan jag hoppa över och så sparar jag den till dig, Sebastian. Vill man veta mer om våra fiskar med oss kan jag rekommendera Fiskbarometern, som vårt uttag till SLU att redovisa hur bestånden mår helt enkelt. Kan man gå in och titta på vilket bestånd, vilken fisk som helst i svenska vatten, så får man en bra bild där och så ut. Jag tycker inte det är utan sån trycksak i fortsättningen också. Nej, det är till och 1900-talet. Jag har en pack, men jag saknar det. Men den kom som... Liksom. Det blev inte med. På andra sidan, första elektromagnetiska bomb så har vi inte tillgång till det heller. Eller elnätet stängs ner. Det räcker ju. Ja, det blir en bomb. Ryssarna stänger av elnätet så är det kört. Vi kan inte handla mat heller. Men än så länge kan vi nå det där. Vi hjälper ju att titta där. Okej, nu ska jag stanna här i alla fall så får Sebastian ta över.
skulle kunna gå igång. Vem var det? Jag var just med i början där. Mats Svensson heter jag. Jag är chef för havsförvaltningsavdelningen. Men det är inte havdelen? Det är hav. Men vi har en avdelning. Jag är inte chef för hav. Nej. Jag är chef för havsförvaltningsavdelningen på hav. Sen har vi vattenförvaltning och vi har miljöanalys och vi har digitalisering och vi har administration. Så att vi, det är så det sånt. Men du var mest med fisket och naturen att göra då? Skulle jag inte vilja säga, vi jobbar nu lika mycket med det allihopa. Men jag försöker förklara liksom att vi tar ett helhetsgrepp när det gäller fisk i, liksom i havsförvaltningen. Det är en del av miljön, det är kanske det viktigaste budskapet. Och det är därför vi finns som myndighet också. Men det har tagit en resa för oss även det och komma dit. Det har av som jag har försökt jobba på. Jag kom från Fiskeriverket. Nej, jag började på AB 2011. Ja, han var kom från akademin och jobbar med helt andra frågor. Ja, du, men hav kom väl från Fiskeriverket? Hav bildades, jag tror det började också, men det är ju en sammanslagning av Fiskeriverkets delar som handlar om fiskförvaltning. Och så plockar man bort främjande bitarna på Jordbruksverket och forskningsbitarna som är på SLU. Och så lade man samman det med allt blött från Naturvårdsverket. Vi är redan akvatiska Naturvårdsverket kan man säga. Ja. Det du sa nu, det är ju egentligen att hade inte Fiskeriverket funnits så hade Havs- och vattenmyndigheten varit en avdelning inom Naturvårdsverket. Ja. Sebastian. Okej, men då tar jag över. Jag vill också tacka för inbjudan här. Det är roligt att prata med oss andra här. Jag tror korta inskränkningar. Ni hör, jag är tysk och inte mitt modersmål. Nästan aldrig pratar om fiskeriförvaltning på svenska. Det kanske lite har svårt att hitta rätt ord, nyanseringar. Och även delvis har jag några engelska slides eller beskrivningar på mina bilder. Jag heter då Sebastian Linke, jag jobbar på Göteborgs universitet. Ett ämne som heter samhällsvetenskapliga miljöstudier på en institution som heter Globala studier. Och jag är lärare och forskare i detta ämnet. Forskar mest om de sociala och samhällsvetenskapliga aspekter av fiskeriförvaltning. Jag undervisar också som sagt, kan jag göra lite reklam, jag undervisar i ett program som ligger på ett tvärvetenskapligt program, tvärfakultärprogram SMI, samhällsvetenskapliga miljöstudier. Och vi har ett nytt program på min institution som vi har infört just förra hösten började. Den heter FUSK. Jag kommer bra ihåg. Hållbar utveckling, samhällsförändring och klimatomställning. Där vi tog många av de frågor som jag också försöker lyfta här lite. Jag kommer från en ganska annan perspektiv i mitt föredrag här än Mats. Jag går inte så mycket in i konkreta detaljer, men jag försöker lyfta frågor från fiskeriförvaltning. Med den titeln som jag har valt, vad är problemet? Och jag tycker det är viktigt att titta närmare, vad är egentligen det problemet när vi pratar om ohållbarheten eller problematiken i fiske? Jag tycker att vi kan gynna fram en bättre eller mer djupgående förståelse av problemet. Och därför måste vi kanske göra framförallt två saker. Först att titta på den existerande system, vad den kan, vad den inte kan, vilka problem som finns och så vidare. Och sen börja, och det är en forskningsagenda som jag vill gärna vara med och försöka nå frågan hur kan vi förbättra det? Vad kan vi hitta för möjliga alternativ, både att se dem eller att tänka och konceptualisera dem? Lite sammanfattat om mina forskningsintressen och bakgrund kan jag säga att jag är intresserad av forskning om samspel mellan kunskap, politik och samhället i stort. Jag har hållbar miljöförvaltning
Och jag har med fiske som ett fall. Och fiske och fiskeripolitik som fall tycker jag visar många av nutidens utmaningar och problem med hållbarhet. Du var lite inne också i klimatexempel, Max och så. Det försöker jag också lyfta. Och de problem som vi kan se i fiske framförallt med förvaltningen, det är den stora frågan, hur kan vi förvalta ett gemensamt resurs på bästa sätt? Så, delvis en teoretisk fråga. Och de problem som vi ser med en väldigt expertstyrd förvaltningsmodell, som Mats var lite inne redan, som jag kommer också att belysa, som berör människorna i slutet. De besluten som fattas där i den gemensamma fiskeripolitiken med råd från havsforskningsrådet ICES. De berör människor i kustkommuner, fiskare, men också alla andra som jobbar i värdekedjan till exempel. Eller folk som bara bor på platser som det finns, det går något bort när fisket går bort, när sillfiske och torskfiske har samma problem nu i Östersjön. Simrishamn. Det är Simrishamn, ja. Det är byggt med från några år sedan. Det var det kanske lite mer divers än det är idag. Det ser sämre ut. Men det var ju ett fartigt bra. Tyvärr. Så den frågan som jag försöker lyfta är, varför är det så? Varför är det de problem som vi ser? Jag kommer åt det flera gånger, alltså den där frågan om vad är problemet? Och det är kanske min huvudbudskap här idag, att jag tycker problemet är problemet. Ja, att i den meningen att vi har en problembeskrivning i fiske, en definition, vi har för lite fisk, och en, vad som ofta kallas för the tragedy of the commons, en allmänningstragedi, säger man på svenska. Så vi måste reglera på ett visst sätt. Och det funkar inte, och då gör vi mer och mer detaljstyrningar och mer lager och mer policies och mer pappa. Istället för att ställa mer grundläggande frågor. Vad är problemet med, det är också på engelska här, hur vi kan förvalta en gemensam resurs. Gemensamt, så att säga. Och det är en forskare, alltså om the tragedy of the commons, den allmänningens strategi, går tillbaka till en forskare som heter Garrett Hardin, som formulerade det på 60-talet. Att det är ett problem som vi alltid kommer att landa i när vi har en gemensam resurs och vi nyttjar den gemensamt. Det blir en tragedi, att det blir ett överanvändande, för det finns egoistiska aktörer som alltid försöker maximera egen vinst. Och det leder till nedgången av den resursen i fiske. Överfiske. Vad sa du? Tar inte jag det, så tar någon annan. Exakt, det är din. Och Elinor Ostrom, också en framgångsrik ekonom, formulerade sådana principer, kallade det för design principles, hur man kan förvalta en gemensam resurs gemensamt för en robust och långvarig hållbart förvaltning av den resursen. Och det sägs att man måste ta i akt vilka behov finns på lokala nivåer och på vissa kontexter. Och göra det tillsammans med människor och skapa regler och komma överens om regler som man följer. Fiskeriförvaltningen som jag kommer att prata om idag följer mycket den idén om en problematisering av the tragedy of the commons och en förvaltningssystem som svarar på den med just den där kvotfördelningssystem och så vidare som Mats var lite inne, som jag också kommer beskriva lite mer. Man kunde gå långt i den här halvteoretiska problematiseringen av förvaltning av en allmän resurs och allmändet. Men vi kan också se, som Mats var inne lite, att det nuvarande systemet fungerar inte särskilt bra i termer av den målen som vi vill uppnå. Och det är kanske särskilt konstigt att det
det händer samtidigt när vi har infört en väldigt avancerad förvaltningssystem, till exempel med den gemensamma fiskeripolitiken, men också på andra håll. Att mens förvaltningen blir mer och mer avancerad på fiskbestånden i världshaven, och nu har vi sett det också i Östersjön, ner, så det tycker jag kan man ställa därifrån en allvarlig fråga. Okej, vad är fel med systemet, och ligger det kanske i den frågan, vad är problemet och hur vi hanterar det? För en viss problemformulering och definition leder ju alltid till specifika lösningar. Så igen, vad är problemet? Vi kan tänka oss att det finns olika perspektiv även i naturvetenskaplig miljöforskning om havet. På ena sidan har vi en perspektiv att vi kan använda havet som en farm, alltså som lantbruk, som vi gör på land. Vi vill få ut det mesta från havet. Att få in lite med den där idén, den viktiga målbilden, i målsättningen i fisket är maximum sustainable yield, maximal avkastning. Alltså vi vill få ut så mycket protein från Östersjön som möjligt för att, eller från världshaven för att ha mat till världsbefolkningen. Det är säkert ganska förståeligt. Pratar oftast också i termer havsförvaltning om blå tillväxt, blå ekonomi, den fokus på den så kallade maximum, ja det är ett annat term, maximum hållbart avkastning. Mm. Eller en annan dominant målsättning också. Lite liknande, men titta på ekonomisk vinst, maximum economic yield. Jag återkommer om de problemen finns med just sådana fokus på sådana målsättningar. Men vi kan också se i en annan perspektiv där vi kan se havet och havsmiljön som en slags park, marin nationalpark, som har mer fokus på bevarande, conservation, en ökosystemtänk, som kanske leder mer till fiskefria zoner eller i världshavet policy-diskussioner pratar man ofta om MPAs, Marine Protected Areas, och det finns förslag att man skyddar alla det stora havet, den som låg på utsidan av Max Bild. Det är ju 30-10-mål. 30-10-mål. 30% av alla marin miljö ska vara skyddad, var 10% med siktskydd, det vill säga fiskefrågor. Alltså jag måste ta två inspektioner i början. En var det jag inte fanns modet med, annars var jag var väldigt förkyld och svårt att hålla min röst och debatten. Intressant, nu kan man hitta sådana olika perspektiv också i olika vetenskapliga discipliner, till exempel marinekologi och fiskbiologi, fiskeribiologi. Och det fanns en intressant kontrovers för, nu är det 15 år sedan ungefär, kanske mellan en marinökolog, Doris Waugh, en ganska välkänd marinökolog, som hade publicerat mycket om de problemen med en ekosystemperspektiv på havet och fiskeri. Och de publicerade ett papper i tidskrift som heter Science, en av dem, eller kanske den viktigaste tidskriften för naturvetare. Och de prognostiserade att fiskebestånden är nedfiskat helt och hållet i mitten av det 21 århundradet. De även gav nästan datum, ett år, 2048 i det här pappret. Och det skapade såklart ett stort media uppmärksamhet. Oj, de världs bästa forskare har sagt att fisken går bort i mitten av det 21 århundradet. Och det blev en slags kontrovers mellan Boris Worm och en också ganska utstående fiskeriforskare, Ray Hilborn från University of Washington, som yttrade sig ganska blank. Han sa, that's mind-boggling stupid i offentliga debatter till det här pappret. Angrepp hur de bedriver vetenskapen och hur de
bedrev att den blev publicerad överhuvudtaget. Det var bara de mörka scenarier, de publicerade bara de mörka scenarier från marinökologerna, men inte den bra forskning som vi gör. Så det var en ganska hetsig debatt, intressant i sig, jag vill inte gå in i den längre. Men det är intressant hur vetenskapen kan också ha de olika perspektiv. Om vi, det är två naturvetare här nu, de enade sen och jobbade tillsammans även sen och publicerade papper. Några år senare som kallades för, med en titel om Rebuilding or How to Rebuild Global Fish Stocks. Om vi skulle nu fråga en marinforskare och en ekonom och en samhällsvetare som jag jobbar nu idag. Men man har helt olika perspektiv. Marinforskare skulle säga att vi skulle ta vara på fisken, skapa med MPA, regler, vi ska bedriva det. En ekonom skulle säga att vi måste rationera fiskflottan, privatisera, kanske säger man, ekonomer, fisken i havet och privatiserade kvoter. En sociolog skulle kanske säga att vi måste titta på styrningsmodeller, som jag kommer gå in lite och måste titta på kommunal förvaltning, hur vi bedriver en sån förvaltning av en gemensam resurs och så vidare. Så det var lite grann min introduktion här. Jag vill nu komma till andra steget och titta lite närmare på förvaltningssystemet. Jag tittade i min forskning framförallt på Östersjön och den som är en del av den gemensamma fiskeripolitiken som Mats var lite kort. Inne som reglerar fisket också i svenska vatten, påverkningar för reglering i svenska vatten. Dela in Östersjön i olika områden och olika fiskebestånd. Till exempel det finns en bestånd för torsk i östra Östersjön, det är allt öster om Bornholm från 25 till 31 här. Och en för västra, det kallas för västra beståndet, som är mycket mindre. Och båda har stora problem. För forskare säger att de har kollapsat. Jag tycker en intressant fråga är också om vetenskapens, jag skulle här säga kunskapens bidrag. Alltså hur funkar länken mellan det vi vet och miljöarbete och miljöförvaltningen, fiskeförvaltningen och beslutsfattande, alltså politiken. Då kan man ställa kanske den grundläggande frågan, är det rätt typ av kunskap som vi har för att få till en förvaltning, eller saknas det något? Vad behöver vi för typ av kunskap som att använda det på bästa sätt att nå målen? Det kan man applicera på fiskeripolitik och den, vi var inne, den organisation här, den vetenskapliga, faktiskt den äldsta vetenskapliga internationella organisationen. Havsforskningsrådet, ICES grundades i 1992. Men det gäller samma för IPCC. De publicerar massvis av rapporter och kunskapssamlar ihop. Men det händer inget. Men det händer inte tillräckligt mycket att vi når de mål som politiken har satt sig. Blandat ut fel bild som jag ville visa. Nu har jag den bilden som Mats Samman skulle visa. Jag hade blandat ut det faktiskt. Här försöker jag visa hur det funkar med vetenskap expertis i EU:s fiskeriförvaltning. Vi har havsforskningsrådet ICES, där forskar och samlas alla vetenskapsforskare i olika grupper. Till exempel finns en grupp för Östersjön, där de träffas och tar med alla data och försöker modellera de fiskebestånden. Man gör en beståndsuppskattning, hur mycket fisk finns det för torsk i till exempel Österbestånden, stora torskbestånden i Östersjön. Och sen måste ICES komma till en konsensus och leverera en advice. Och den ges
huvudsakligen i form av en fiskekvot, alltså en siffra i ton. Alltså 30 eller 50 000 eller bara 5 000 ton torsk för östra eller västra bestånden ska fångas nästa år, och det är den maximala hållbara gräns. Så den råd följer den genom maximum sustainable yield. Men den blir också tolkad som ett produktionsmål. Alltså att man ska uppnå det målet om man vill, liksom verkligen, ja. Det blir ju så, va? Det är en intressant fråga, och det kan vi kanske diskutera lite sen. Hur man måste göra det. Man inte kan säga, nej, vi vill lämna lite fisk i havet. Ja. Bara för att vara säker. Får bara lägga till då, det är ju historiken bakom fiskeripolitiken. Det var ju att den kom ju till egentligen när det var ont om mat i Europa på 50-60-talet. Och då var det livsmedelsförsörjning som var viktigt i fokus för den gemensamma fiskeripolitiken. Och då var det att det som fanns att fiska, det skulle fiskas upp. Och det har inte förändrats. Det är fortfarande som sa. Så den fördelning man får, det innebär om ett land utnyttjar sin kvot, var andra länder rättat den kvoten som lämnas av andra länder. Så det innebär att det är en inbyggd drivkraft att faktiskt fiska upp de kvoter som finns. Som man ger till olika länder. Men den ställdes ju på sin spets då för 15 år sedan när man menade att Sverige skulle kunna avstå från sin kvot. Ja, vi har provat det. Vi har gått igenom juridiken totalt. Vad sa du? Vi har gått igenom juridiken totalt. Och all EU-lagstiftning och annat som finns. Vi har ingen möjlighet till det. Du kan väl låta bli att fiska, men då tar någon annan. Kommer någon ut. Det är en intressant poäng vad det grundas i. Det grundas så att säga i grundlagen av EU och erfarenheten med andra världskriget. Ja. Man ska försöka skriva inom EU. Ja. Den grundlag i EU och sen kom den in i när den fiskeripolitiken skapades också. I 1983. Ja, men i alla fall, den rad ger ICES som kunskap till Europeiska kommissionen och andra regeringsorganisationer. Jag pratar nu mest om EUs fiskeriförvaltning här. EU-kommissionen öppnar upp lite grann, alltså det händer här i slutet av våren, under sommaren är det debatter i andra organ lite grann, framförallt en som heter Regional Advisory Councils, eller Advisory Councils, regionala rådgivande nämnder, kan man säga på svenska. Det är fiskeorganisationer och NGOs som sitter här. Och de har skapat i en reform av den EUs fiskeripolitik i 2002. De ska ge input med kunskap och erfarenheter från de så kallade stakeholders, sakägare, till EUs system. I NGOs där då ingår miljöorganisationer också, eller? Det vet du det? Ja. Det är egentligen inte NGOs, det heter Fisket och Other Interest Groups, som är dominerad av de miljö. Mm. De drivande där Fiskerisekretariatet. Den har fått mycket kritik för att vara så bara vetenskapsbaserat, top-down, och att det fanns ingen röst för någon annan system. De har skapat dem här. Men det är fortfarande väldigt, en väldigt toppstyrd, nästan exklusivt vetenskapsbaserat system, där till slut en ministerrådet får en bestämma över en kvot. Det gör de i oktober för Östersjön till exempel, i december för alla andra kvoter. Och till slut bestämma en kvot, alltså i ton för till exempel Östersjötorsken, utan att parlamentet är inblandat beslutsfattningssystem. Jag vill lägga till att påsfisket i Östersjön har varit stängt som 2019. Så det var beslut noll.
första gången. Hur mycket kan ju torsken bli inte med sillen då? Det finns vissa gränser som man alltid liksom diskuterar var de ligger någonstans. En sån gräns är liksom läckbiomassa. Hur mycket fisk är det kvar som kan läcka till nästa år? Går det under den gränsen så ska det vara på automatik man stänger det fisket. Och det var det som skedde när det gällde torsken. Men där ligger sillen precis över. Skulle man lägga in ett osäkerhetsmarginal så, och det var därför kommissionen la ett nollförslag förra året, så skulle man inte fiska sill och strömming heller. Så där blev det lite grann tolkningsutrymme. Men jag skulle vilja säga det är i korthet bara politiker eller beslutsförfattare på lag är väldigt dåliga på att hantera osäkerheter. Så när man säger osäkerhet, ja men då kan vi lika bra besluta istället för att man ska ta beslut som ligger utanför osäkerhetsmarginalen. Men det gör man sällan. Så man ignorerar oftast osäkerhet. Men det blir bara jobbigt om vi ska ta en syn till det. Men det ser också dåliga på att redovisa osäkerheten även om de gör det. Alltså, jag har formulerade ihop så att säga. Ja, jag har blivit bättre nu så nu har du lite osäkerhetsmarginaler i rådgivningen. Men är inte EU-parlamentet med på något sätt? Alltså, på andra saker ja, men för kort beslut är de inte med. Nej, men de var med nu när man ville ta bort ett antal artiklar i gemensamma fiskeklubben. Ja, ja. Då reagerade EU-parlamentet, men annars inte i kort beslut. Och de har också med i att skapa en ny gemensam fiskeripolitik, när det är en riktig. Man är med om policyn men inte beslutande. Inte beslutande av kvot. Nej, komplicerat. Men just torsken var det intressant för du nämnde det. Det var kommissionen som gick faktiskt in i en detalj på sommaren 2019 och stoppade den. De kan göra det som kallas för emergency measure. Innan beslutet kom om noll kvoter, alltså fiskestopp. För ICES hade gett en råd som var så väldigt annorlunda ut då, på våren 2019. De hade ändrat sina modeller just detta år. Väldigt intressant process. Jag var med i många sådana grupper där de beslutade hur de så att säga använder data för att få fram den slutliga rådgivningen. Jätteintressant sammanspel mellan vetenskap och politik här. Som händer det. Och det beslutet, emergency, då, kan inte motsägas av council of ministers? Eller? Jo. Det kan de. De kan bara gå in och säga, nu måste vi hantera det. Vi kan inte vänta till oktober. Ja, just det. Och det gjorde de då under sommaren. Jag menar tvärtom. Du sa att det var kommissionen som tog ett beslut. Men min fråga, kan inte ministrarna revoke it, alltså ta tillbaka eller ändra det? Inte när det går under den här gränsen. Så det är alltså... Ja, det är definitivt. Man kunde ha tagit en beslut och säga nej, vi river upp det här vi tillåter. Ja, om det hade varit, men det var det ju ganska... De kan bestämma allt som vill. Och det är också en intressant process som pågår här. Men här är det sammankoppling mellan politik och vetenskap och sker. Hur mycket man litar på vetenskapen. Ja, precis. Hur väl forskningen faller in med ens egna åsikter. Menar du? Nej, det skulle jag vilja säga. Alltså ISIS är ett råd som länge. De har en väl dokumenterad process. Deras modeller är ju väldigt väl dokumenterade och använda länge. De har också att detta, ungefär som när man ska välja påve, det måste vara att man är överens, annars skickar man inte ut vit rök. Så här är det också så att det är konsensus i det råd de ger. Och då har man oftast liksom kompromissat högt och lågt och annat där. Man är väldigt försiktig att liksom uttrycka någonting i för hårda termer helt enkelt, för att inte binda upp sig. Så det är en ganska intressant process. Jag har suttit med i ICES vetenskapliga kommittén om ett antal år. Väldigt intressant att vara med i det och lära sig hur det fungerar. Ja. Alltså vad jag menar var bara att det var politikernas, när de inte tycker att det passar deras åsikter så lyder de inte forskarna. Alltså forskningen tar ju... Jag hårdrog mig lite grann. På strikt vetenskap, medan politiken säger att vi har andra aspekter att titta på. Precis. Social hållbarhet och antal jobbtillfällen. Ja, just, ja, precis. Men precis. Det blir oftast ett kortsiktigt beslut. Och så är det oftast i politiken. Intressant exempel med den där liknelsen med Spike av Koken. Det var på den gången som var i
Den har sig självskift inom ICES hur man bedriver det. Hur transparent man är, exakt med sådana frågor. Hjälper det med någon fot eller vad du kan säga? Varför sen? Det skulle gå för 10 år tidigare. Så till och med kunde jag sätta ICES på det då? Nej, det var modellerna som var ganska dåliga också, som man förbättrade lite och allt. Och det jag tänkte, för erfarenheten är ju den, trots allt, att förr eller senare så visar sig modellerna inte ge rätt prediktion. Och det mest spektakulära, det var ju då när man, alltså Henry Svedang uttryckte det som att den kvoten man hade bestämt för torsk i Östersjön, den existerade inte. Den existerade bara på pappret, va? Och det är sånt där, och då gör man om modellen. Så att den erfarenheten är ju det att när det där händer varje gång, va? När det händer, när det blir uppenbart att modellerna håller inte längre, då gör man om modellen. Men likförbannat så har man ju historiskt sett lång rådgivning som man kan peka på. Ja. I det här fallet så är det också att klimatförändringarna har ju också blivit värre. Och jo, absolut. Sommar 2018, det var ju en extrem sommar då vi i princip inte hade någon elbörd och knallvarm sommar. Det gjorde att vattentemperaturen i hela Östersjön var ungefär 4-5 grader med högre än normalt. Vilket förmodligen också drev att det blev ingen reproduktion det år från torsken. Eller reproduktionen misslyckades, den sjö på våren. Men sen, alltså den småfisken dog, ynglen dog den sommaren för högre vattentemperatur. Och syrefria bottnar och liksom reproduktion. Ja. Ja, men jag menar, det är ju det som jag tycker är liksom, eftersom det här sker så, vad ska jag säga, väldigt slutna rum utan någon liksom tydlig genomlysning eller debatt så att säga, va? Om de här sakerna. Det är ju, så blir det kanske... Jag skulle vilja säga att ICES är ännu mer transparent än vad själva ministerrådet är. Ja, det finns ju en till. Klart, men det är också en helt annan fråga. Ja. Då blandar vi ihop lite där. Ja. Vi kunde också ha en egen föreläsning om just den här processen tycker jag är jättespännande för ICES. Hur kunskapen produceras och hur man kommer överens med en påtvingad konsensus som man också har i IPCC. Måste komma överens här i rummet faktiskt redan till flygen går så att säga. Vilken press det är. Är det fortfarande vetenskapligt och så vidare. Alla aspekter. Det inom ICES. Det är säkert jätteintressant och det var intressant för mig också att vara med. Men forskare har ju sagt att det här är det samma som vi har upplevt i Newfoundland på 80-talet. Där forskningen kollapsade där. Hur kan vi undvika det i Östersjön? Man har ju sett det händande så att säga med alla ögon öppet. Men det var inte det som... Jag tänkte sammanfatta den där förvaltningsmodell som bygger mycket på en sån linjär modell att vetenskapen kan prata sanningen så att säga, till politiken och de kan prata bra beslut på grund av den sanningen. Den löper ju i fiske som ett årligt hjul så att säga. Målet är vi får hållbara fiskebestånden, vetenskapen har en väldigt tydlig uppgift att göra beståndsuppskattningar, alltså räkna ut hur mycket fisk det finns och sen ge råd till politiska aktörer och policy med en kvotförslag enligt den där MSC-målet. Och det gör de här, så att säga, slutet av våren som sagt, i en siffra, också en rapport. Och policy har också en väldigt tydlig uppgift i det här delade systemet. Att ta emot kunskapen och använda den för att förvalta den gemensamma resursen. Med årliga kvotbeslut som ministerrådet till slut tar, som jag visade i bilden. Och sen blir de kvoten distribuerad enligt en modell. Just den modell som Mats nämnde med långa historiska beslut. Att Sverige får alltid så mycket från den fisken och danska. Det kallas för en relativ stabilitetsprincip, principle of relative stability, som ingen vill röra, som bygger på fiskehistorik långt tillbaka. Så det är den ideella system som fiskeförvaltning och politik skulle fungera. Men
Ni hade frågor till? Jag tänkte på, jag funderar lite Ryssland, hur liksom fiskar de i Östersjön och hur har det förändrats nu sedan 2 år tillbaka? Eller liksom är de, för de kan väl köra sitt race som inte EU kör. Liksom. Och vi har ingen koll på rysk fiske längre överhuvudtaget. De rapporterar ingenting, vi vet ingenting vad de gör. Vi vet bara att de har ökat fisket. Okej. Okay. Ja, nej, men vi har liksom ingen kommunikation, inget alls med Ryssland. Ryssland var med tidigare. I ISIS och med i Helcom och så vidare, men alltså, alla kontakter har brutits. Mm. Nej, det har vi inte. Det kan de inte göra, men de kan ju fiska ändå på samma bestånd. Alltså, de avtal har vi med Finland och Danmark faktiskt. Det finns väl något slags avtal med Tyskland, men det är ju mer recent. Men Danmark är det från 34 år, med Finland är det från 75, tror jag. Problemet som jag som tittar på samhällsaspekter och intresserar mig sådär, vi ser att det tas ingen hänsyn till att det finns fiskare, att det finns fiskekommuner, att det finns folk som är berörda eller tar konsekvenserna av besluten som fas. Idén är att vi får en hållbar fiskebestånd och sen byggs automatiskt en hållbar ekonomi på den och sen blir alla glada, så att säga. Alltså, sen byggs det automatiskt social hållbarhet, om vi pratar om hållbarhet på den. Och jag tycker vi måste ställa frågan att det är något fel i den systemet, det funkar inte. Och det är att som du var inne lite med några intressanta eller lysande exempel om ekosystembaserad förvaltning. Vi ser inte resultat, men vi ser sociala aspekter. Vi ser att folk kan komma överens och där finns hopp och möjligheter att göra något annorlunda. Mm. Men oftast fungerar det på liksom lägre nivå, alltså på regional och lokal nivå. Det är också på lokal nivå. Ja, ja. Det är problemet med ett centraliserat förvaltningssystem säkert. Men det är det som många forskare i min miljö, väldigt interdisciplinärt, både som jobbar inom ISIS och utanför, är efter, man kallar det ofta för governance-forskning. Man letar efter styrningsmodeller som kan, alltså hur man kan förändra den problematiken som finns med den toppstyrning av GFP som jag just beskrev, som också påverkar svensk fiskeripolitik. Att den är så centraliserad, det finns tusentals tekniska regler, den är vetenskapsstyrd, att den är så teknifierad. Man pratar, EUs gemensamma fiskeripolitik har fått mycket kritik för att den är så micromanagement. Detaljorienterat, och det finns massa detaljer som Mats var lite inne också. Och också den är isolerad från den lokala kontexten, vad som händer i en fiskekommun, i Simrishamn till exempel, eller någon annan kommun som bedriver fiske, till exempel på Sveriges Östersjönskust. Och så det som man försöker få fram med den här governance-forskning, hur man kan dra in sådana, det som Eleanor Ostrom också efter med principerna, alltså fokus på lokala partnerships, kommunala initiativ, att involvera folk som jobbar eller fisket eller fiskar. Också den lokala kunskapen och erfarenheten kunde vara viktig. Alltså, kan fiska så här? Alltså. Och det finns många studier, som Mats sa, det är ofta på lokala nivå. Där folk kommer överens hur man fiskar. Nationalparken Kosterhavet här på västkusten blir ofta häftad också som ett ganska lyckat exempel från det som kallas för samförvaltning. Där man har suttit tillsammans och kommit överens om hur man vill bedriva en förvaltning här. Just det, och det är det som många samhälls vetenskapliga marina forskare håller på med. Och här är ett exempel som jag tänkte visa från en artikel som heter
maximum sustainable employment adding to the beacons of white fisheries governance. Jag fick den bara för några dagar sedan, så den är väldigt, väldigt, väldigt ny i forskning. Men tänkte jag visa den här, för den visar på ett väldigt intressant sätt det som jag pratade om. Hur kan man få in en annan typ av tänkande om hur styrning kunde fungera? Av de tre forskare i den artikeln säger att deras budskap är att vi måste övervinna den sektoriella uppdelningen i en fiskförvaltning, ekonomisk hållbarhet, hur vi får det till, och sen det samhälleliga, det sociala. Den kontexten är viktig. Och man måste ta den i akt på ett globalt nivå, som de är inne här. Men också på ett mer fin skala. Olika kustkommuner, och säkert olika kustkommuner i Sverige har olika behov, dependency, säger man. Fisk. Ja, behov. Behov, knytning till fiske eller vilka typ av fiske. Och de forskare föreslår här att man ska ta ett nytt koncept som de kallar för maximum sustainable employment. Det är också svenska ekonomer som har det sagt det, att man måste titta på sysselsättningen i fisket som en komplementärt mål. Inte att vi säger att vi vill ha bort MSU och MIU och bara titta på det. Men att man kan ta maximum sustainable yield och maximum economic yield och få det ihop det med en fokus på maximum sustainable employment. Särskilt i områden där det finns inte alternativa sysselsättningar. Det har vi på landsbygden i Sverige kanske, men särskilt globalt, i globala studier och andra länder, det är viktigt att se till att en sysselsättning fungerar och ta vidare till samhällsutvecklingen. Om man har gått från att tidigare haft olika nationer som har fiskat fäll och de har egoistiskt sett sina egna intressen, och som har sett lösningen varit att vi flyttar upp det till en europeisk nivå. Och, ja. Till vilken nivå? Europeisk. No. Ja. EU-nivå. Och nu säger du att vi egentligen borde gå tillbaka till en kommunalt decentraliserad nivå. Vad finns det för garanti att en kommun ska ta större hänsyn till fiskeribeståndets utveckling? De kanske utifrån det att skapa maximalt antal arbetstillfällen snarare skulle driva på utvecklingen ännu värre mot krympande fiskbestånd. Det är en väldigt, väldigt bra fråga. Mm. Jag tycker det är ingen garanti att man när man flyttar det ner blir allt bra. Mm. De kan komma överens i Simrishamn eller Gävle eller vad som helst. Hur de bedriver fiskeriförvaltning. Men jag tycker litteraturen visar, som Mats också sa, att många exempel som vi kan se hur sådana samförvaltningsinitiativ fungerar. De fungerar på lokalt nivå, eller på, de har tydliga gränser. Det är en av Ostroms design principles för att förvalta gemensamma resurser. Man måste ha gränser. Och den centraliserade förvaltningen, en beslutsfattare i Brussel bestämmer ju en fiskare i Bottniska viken ska fiska. Det är inte så förvånansvärt att det inte fungerar så särskilt bra. Det har man också insett inom den gemensamma fiskeripolitiken. Drivit på en decentraliseringsreform. De rådgivande nämnder till exempel, heter tidigare regionala rådgivande nämnder. De försöker anpassa det i alla fall till större områden, till Östersjön och Norrsjön och Medelhavet. Sen finns det också en, kallas det för the subsidiarity principle inom EU. Man ska inte lyfta upp allt, men lösa det på den nivån som passar, på den lägsta möjliga nivån som passar. Grejen är väl det, tycker jag, det här med kommunalt eller EU, är väl att, som du var inne på nyss, att ta in den lägre nivån eller de lägre nivåerna i helheten, så att säga. Och delbeslut kan ju tas på lägre nivå där man, så att säga, äger frågan eller äger resurserna på något sätt inom det här större systemet. Mm. Nu vet inte jag hur man skulle organisera allt det, men alltså, ja, det är det. På detaljnivå, men det finns många möjligheter. Det finns ju lite grann fiskar eller fiskar vi tittar på.
har det gått ifrån mer och mer lokalt förvaltning. Nu pratar vi om älvspecifik förvaltning. Jag har lärt sig just det. Det är något som jag om. Älvspecifik förvaltning. Alltså man tittar på älvbestånd i Ljungan. Ja, just det. Och så vidare. Och var och ett av dem har olika förvaltningsmodeller och olika nyttjande. Ja, okay. Men de har ju samma överrinnings- och utväxtområden. Så det måste just man hantera ändå på något sätt. Och då är ju gjort att man har skjutit på vad man kan nyttja det till mer och mer mot älvarna. Istället för att man fiskade lax, och då hade kanske en större dödlighet när man fiskade lax i södra Östersjön. För då visste man inte på vilket bestånd man fiskade på. Nej, precis. Jag kan ganska snabbt sluta så kan vi kanske öppna lite. Jag tror det finns en ganska stor konsensus att vi vet ganska mycket om de naturliga vetenskapliga aspekter om havet, om fisken, om ekosystem och så vidare. Men jämfört med samhällsvetenskap, alltså i samhällsvetenskap vet vi ganska lite, så det är ganska underskott av kunskap om de sociala och samhälleliga frågor i fiskeriförvaltningen. Pappa som just gjorde en sån analys som jag tänkte visa här. Det som är viktigt då att visa, så att säga, världen bortom MSU, alltså världen bortom en proteinmassa som vi bryr oss inte om vad den händer, vad händer med den. Och jag har haft flera forskningsprojekt som fokuserade på sådana frågor. Det är ofta det som man kallar för mjuka världen. Men jag likar inte den begrepp egentligen. Jag tror det är viktigt att få in de frågor för vilket betydelse yrkesfiske har för hållbar kustutveckling och kustkommunerna. Till exempel som kulturbärare, som en tradition som sitter på platsen. Identitet är något väldigt viktigt. I Simrishamn hade det som sådana årliga Östersjöfiskkonferenser, kallade de det för, det sa de ofta. Ja. Simrishamn utan fiske är lite grann som Åre utan snö. Alltså det är en fiskekommun och det har något viktigt att vara det. Sen är det också attraktionskraft för turistnäringen, livsmedelsförsörjningsdiskussionen blir mycket viktigare också nu idag. Och också ekonomi och sysselsättningen som jag var lite inne. Ekonomi då kanske en bredare mening än den som diskuteras ofta, alltså bara vinst. Men. Jo, det var de frågor som jag ville lyfta lite här. Då tackar jag för idag. Ja, vi har inte någon, jag vet inte om vi har någon sluttid egentligen, utan vi kan väl, vi är väl inte fler än att vi kan ställa frågor och till Mats och Sebastian. Som det är, jag behöver väl inte dela ut ordet till folk sådär. Så, kör. Du var först, tror jag. Jag har en fråga kring det här med att trycka ner eller att få med lokala myndigheter eller lokala intressen att få större inflytande på det. Är det inte precis detta som händer nu när rättfiskarna i Smögen inte längre har sin NSC-märkning? Och de säger, vi är min fan så miljövänliga och vi tar alla hänsyn och sånt där. Så att intressena är ju motsatta från den lokala intressegruppen där. Det är ju svenska rättfiskare, inte bara rättfiskare i Sverige som har avgivit om. Nej, men det är det som varit nyheterna. Ja, det är ju för att man intervjuar hur rättfiskarna där. Vi har 65 båtar som fiskar räkningar. Och de är ju väldigt överens om att vi fram fiskar rätt och vi ska fram kunna fiska en typ av helst. Medan vetenskapen eller MSC säger att det kan vi inte. Jag har inte följt med den debatten. Nej, men det är lite för att belysa det här med att om de lokala intressena får större inflytande så visar det sig att de har andra intressen än att behålla. Men det man kan ofta se i sådana lokala succéexemplen är att det fungerar mer hållbart när de som fiskar där på den platsen, och säger vi folk i Hanöbukten gör en fiskeförvaltning för vattnet där, de kustfiskarna. De vet ju att det finns ingen fisk imorgon om vi fiskar bort allt idag. Därför är det kanske inte så förvånansvärt.
Mm. Och det finns intressanta exempel. En studie, väldigt intressant, från Katalonia, utom norr om Barcelona. Där fiskare har sett sina egna limits. Självförvaltning. Självförvaltning. Vi kallar det för en co-management system. Då får man ju skydda dem så att inte... Exakt, det måste man. Det skulle inte så gärna göra, för det är ju tre båtar som fiskar i en kosta av oss. Ja, det är sant. För då vet du precis vad de gör, men sen kommer det ju ändå fritt för andra att fiska där i de områdena. Mm. Men har vi inte något liknande med i Vänern, eller fan, vi har tre båtar som fiskar, vad det nu var för fullplattens fisk. Och ingen Vänern. Annan får göra det. Det är lax. Jo, men så är det. Och där, men då har vi en nationell förvaltning. Ja. Så det är typ detta. Men då skickar man ju. Är det inte jag? Jag tror jag har rätt. Vad sa du? Förlåt, att det, nu kommer kanske en fråga från en helt annan vinkel. Jag måste först presentera mig lite. Jag är sportdykare här. Jag engagerar mig mycket i vad vi hittar i havet och hur bestånden mår. Och under hela kvällen så har jag upplevt att vi fokuserar väldigt mycket på alla problem med fiske. Men vad gör vi för att hjälpa fisken att drivas? Det skapar de här förutsättningarna, miljöerna, så att fiskarna kan utvecklas. Det är ju som det går hela tiden på resurserna och hur mycket vi kan ta. Men egentligen behöver vi ju se till att vi skapar våra drasängar, vi bygger laxtrappor. Det är många fler saker som behöver göras. Och vem är det egentligen som ansvarar för det? Det är vi som har ansvaret för det också när det gäller åtgärdsprogram. Sen är det inte vi som utför det, men vi ofta med att finansiera det. Och vi finansierar väldigt mycket sånt där. Sen beror vi inte på alla saker, till exempel fysisk påverkan, utfyllnad. Nu ska man till exempel muddra hela infarten till Göteborgs hamn. Och det ska man lägga utanför söder om Vinga fyr. Det kan kallas för Nya Vinga. Och vad det har påverkat på fisken i det området, så det skiter man högrantningsskjuttning av. Plus att det är fruktansvärt skitigt sediment. Men man tycker att hamnens verksamhet är viktigare än någonting annat. Så att ibland så motverkar vi sådana kraftor och inte på alla. Sen har vi Öresund där man som har klagat på Lynetteholmen, som helt säkert talas på den danska sidan. Medan utfyllnaderna på den svenska sidan, framförallt när det gäller Malmö hamn, är tre gånger så stora. När man vill fylla ut de ängar som är sjögräsängar och uppväxtområden för fisk. Så det försöker vi motverka genom att sätta normer. Nu jobbar vi tillsammans med Danmark med att ha gemensamma normer för hydromorfologisk påverkan i kusten. Så vi ska få samma sätt att reglera detta i Öresund. Men det tar ett tag innan vi är där. Men vi försöker veta om det här bit för bit. Så vi har ett särskilt åtgärdsprogram både inom vattenförvaltning på väg inom havsmiljöförvaltning. Där vi... Vi gör faktiska åtgärder också, men de stora krafterna som påverkar vattensystemet kanske inte alltid är bra, men vi kan försöka bromsa dem i allt. Sen har jag inte pratat om, det finns ju ett stort skift att man vill komma bort från fiskeri eller bara fokus på fiskeförvaltning till en mer ökosystembaserad förvaltning eller ökosystembaserad fiskeriförvaltning. Som faktiskt i flera sådana aspekter, till exempel. Också. Vi börjar prata mer om en barn med ekosystembaserad förvaltning. Så du behöver inte ens nämna fisken, för fisken är en del av ekosystemet. Det är också frågan, alltså det är ju inget vinstdrivande. Det måste ändå snätas in någonstans, så att det måste göras. Och det viktiga är ju kanske att motivera de som ska återskapa det här. Att det måste egentligen finnas en stor modell som omfattar att inte bara ta fisk utan också göra lite insatser för att ge tillbaka så att fiskarna kan utvecklas. Och den modellen ser jag inte någonstans. Men det finns hos oss den också. Vi ska börja förvalta så väl som vi ska se till så lite hållbart nyttjande. För det handlar ju om att vi ska också kunna nyttja resurserna för människan finns. Och det här är en del av vår livsmedelsförsörjning idag. Den ska göras på ett hållbart, långsiktigt hållbart sätt. Och det försöker vi då reglera via fiskförvaltning och de här mekanismerna. Men sen försöker vi
hela tiden förbättra, för det är inget fullkomligt system, det ser vi. Det har sina brister och det har redan brustit på ett antal ställen. Men det, bägge de målen har vissa myndigheter att hantera. Ja, jag, apropå det, jag, alltså det här med att det läggs ju ner oerhört mycket ideellt arbete, frivilligt arbete från engagerade människor som vad så att säga är engagerade i lokalt, i lokala fiskevårdsprojekt. Va? Det är en aspekt på det hela. Det existerar, det pratas väldigt lite om det. Och det, alltså det är ju en sån här alltså social aspekt på det hela. Va? Men det här, det känns lite som att jag hade ju förmånen att jobba ihop med Laura Piritz, eller i alla fall liksom ha henne som rumsgranne under rätt många år. Va? Hon som drev igenom och drev det här arbetet med Kosterhålls nationalpark. Och hon hade för 20 år sedan, det fanns ett tydligt uttalat uppdrag som handlar om alternativa förvaltningsmodeller. Ur det projektet steg ju det här samförvaltningsinitiativen fram då. Man hade ett antal sådana runt om i landet. Och vad så att säga, Kosterhavet är ju ett exempel, ett framgångsrikt exempel, där man för att kunna genomföra nationalparksbildningen så var man tvungen att, vad så att säga, involvera lokala intressen i någon sorts helhetssyn så att säga. Och det har ju varit framgångsrikt, det kan man inte säga något annat. Va? Men idag finns det ju inte så mycket kvar utav lokala fiskeriintressen. Anders Svensson som debatterar mycket, han skriver ju att Rörö är det enda svenska samhället som är beroende av fiskerinäring för sin existens, till exempel. Va? Uppe i Strömstad, där på de här öarna utanför Rossö, till exempel, där min pojk bor, där finns det ju egentligen inget småskaligt fiske kvar längre. På Öland, där fanns det ett omfattande småskaligt lokalt fiske efter torsk i Kalmarsund. De landade sin fisk i Sandviken i ett kylhus där, och de hade vad så att säga rimliga arbetsförhållanden där de kunde gå ut på morgonen och fiska. Va? Det finns ingenting kvar där längre av det. Va? Så att det känns ju lite som att jag tror ju att det är så förvaltning måste byggas, att liksom man skapar ett större lokalt engagemang. Va? Men vilka är det som är intressenter? Jag menar, när man införde licenserna och det och tillståndsgivningar, då ville man ju komma till bukt med det som man kallade för binäringsfiske. De ganska omfattande fiske som har funnits, som var så att säga, där man inte bara var beroende av så att säga, det här som en heltidssysselsättning, utan det var en del av en försörjning. Det finns ju inte heller kvar längre. Men däremot bland de här 300 som har tillstånd och som ingår i det mentala systemet, det är ju väldigt många av dem som inte kan leva på detta, för så små, de har så små kvoter av kräfta eller räkar. Kommer in på väldigt specifika. Det är här är ju dörrigt. Då får vi nu ta en annan gång. Men kan jag försöka spara bara kort den sista bilden? Jag måste tyvärr komma hem. Ja, men de som vill kanske i så fall kan fortsätta om det är någon som vill göra det här. Jag vill bara knyta an till det. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, nej, men jag tycker det har varit jätteintressant. Ja, många, jag hoppas alla har tyckt det. Du kom tillbaka till en större publik. Jag tycker det var gör bra. Ja, jättetack till er. Ja. Och det var inga problem med språket som du hörde. Ursäkta mig, dependency betyder beroende, det heter beroende på svenska, inte behov som jag sa. Jättetack så mycket båda två, och hoppas vi kan kanske engagera er igen någon annan gång i ett annat sammanhang. Men av en lite annan fråga. Ja, just det. Precis. Så jättetack, och alla, om ni inte är medlemmar, bli gärna medlemmar, aktiva kanske till och med. Det är bara till din sista fråga.